Ja, kära vänner, en ny vecka har just inträtt. Det händer lite saker som ni alla kan se, märka, upptäcka. Alla människor i det här landet snart har upptäckt att det händer massa saker. Det verkar inte hänga ihop. Nej, det blir bara mer av samma tokigheter på något vis. Mm. Det är ju helt otroligt alltså. Sverige har fått en ny regering, sägs det. Men kan man lita på dem där överhuvudtaget nu när de säger saker och sådär? Jag vet inte, det verkar svårt att lita på Engelbrektsson, där armécheferna, och vad håller de där på med egentligen? Vad företräder de för entiteter? Vilka befogenheter gör att det finns någon rättslig bärkraft i sånt där? Det vet man ju inte liksom. Ja, ni vet alla hur det här ligger till. Samhället kan bara utvecklas om individen utvecklas, och ni är fantastiska i den meningen. Ni gör skillnaden i det här landet. Det är ni och vi tillsammans som gör det som måste göras. Politikerna verkar bara göra mer av samma sak. Mm. Ja, då kan ju i alla fall ingen klaga på att det blir som det blir. Så måste man ju säga. Mm. Och hur länge måste det här hålla på egentligen? Ja, det är tillräckligt många, förstår, tillräckligt mycket av allting som sker omkring oss. Mm, så är det också. Det här är jordens genom tidernas största folkbildningsprojekt baserat på en amerikansk stingoperation. Så är det. Mm. Och nu är det måndag. Och måndagar börjar alltid med ett måndagsmys. Och i den meningen kan man säga att det gör man alltid. För jag går upp tidigt alltid de här dagarna. Mm. Så är det. Ni ska ha det största tack för allt ni gör. Som vanligt. Ett enormt tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorbert.se och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Det här med jallarhornet är ju rätt så viktigt alltså. Mm. Mediernas roll. Mm. Varför säger de ingenting för någon gång? Och säger de någonting så säger de bara konstiga saker. Det är bara mer saker av samma dumma variant. Alltså till och med korn nu börjar skriva till och med riktigt korkade grejer, uppgivna. Så där, alltså det verkar jättekonstigt. Det är så dumt så att jag, som sagt, vi vet ju inte riktigt i den meningen. Man kan ju behövas något sådana där som så kratta lite fint, eller åtminstone lite grann ordna gruskornen sådär med manegen. Som sagt, fantastiskt. Ja, en ny regering alltså. Ja, det är ju som det är alltså. Det är ju som det är. Mm. Det är konstigt alltså. Det är bra att fördjupa sig nu. Det är bra att följa telegramtjänster och annat alltså. Ja. Det är ju så nu. Nu gäller det att hålla vyerna klara. Perspektivet högt uppifrån alltså. Det är alltid lättare att se runt hörn om man tittar uppifrån alltså. Det måste man förstå nu i det här laget. Mm. Det är bara frågan om perspektiv alltså. Mm. De flesta sakerna är faktiskt inte så svåra att förstå. Det är de inte. Det går faktiskt riktigt lätt om man bara förstår vilket angreppssätt man ska ha på problemet. Mm. Det är ju det. Det är egentligen med Kristersson där. Det har varit någon väsen i det där lilla sammankomstrummet då. Mm. Även känns som horhuset Rosenbad, tror jag. Ja. Fina kvinnan Svea. Mm. Riktig sköka i Babylon. Mm. Ja, jag vet inte. Som sagt, Egon Kärman, bla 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 bla, ja. Det är ju lite udda. Det är lite udda nu, helt enkelt. Och det kommer att bli mer udda. Och så, precis som jag sagt tidigare, den här kognitiva dissonansen som många får kännas vid nu, den är inte alltid lätt att hantera. Så det är, ja, det är att ta det med lämper ofta som gäller. Det är liksom ingen idé att köra över. Och vad var det jag sa, de här grejerna, det vinner man inte mycket på längre nu. Det går inte. Man har kanske aldrig vunnit på det i och för sig, men det kan ju vara skönt kan man tycka då. Men man försöker lyfta sig själv över den tröskeln lite grann i håret själv då, sådär som Münchhausen. Ja. Och försöka, och så kan man se att det går inte så tungt som man trodde. Det går att förlåta, det går att gå vidare. Mm. Det går att släppa sina känslor, grunden och värderingar. Värdera om. Mm. Inte stå kvar där man var 5 år som Karlsson på taket.
Det mindsetet går liksom bort, alltså. Mm, kan man tänka på. Mycket Astrid Lindgren där. Och uppåt Rådmansölandet där. Och, ja, det var ju i flera sammanhang som det där kommer upp. Konstigt. Sjövägarna där. Ja, det där är udda. Mycket, mycket udda, får man säga. Mm. Vad ska det bli av allt? Det kommer att bli bra. Det kommer att bli bra. Men som sagt, visdom är vad det är i förhållande till helat lidande. Ja, så är det. Och det måste till någonting, alltså. Det måste till sådana saker för att det här inte ska bli liksom... ja, bara en återupprepning av samma sak. Det håller alltså inte. Nej. Men det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Det ska jag väl säga också först som sist. Och det ska ni också ha ett stort tack. Och Sverige har alltså en ny regering idag enligt uppgift då. Och man vet ju inte riktigt, kan man lita på de här överhuvudtaget nu här? Det har väl inte gått någon fiffel med knapparna nu eller sådär. Och tryckte på fel knappar och någon hade manipulerat dem där och så. Mm, jag vet inte. Skulle man kunna göra sådana grejer överhuvudtaget? Konstigt alltså. Mm. Jag får se, det kommer väl fram ganska snabbt för det är många nu. Väldigt, väldigt, väldigt många är vi som håller på med det här. Och det är inte mycket som slinker emellan alltså. Nej, det gör inte det längre. Det här nätet är ganska finmaskigt alltså. Det är inte ens ett nät längre ska jag på. Så det är inte ens ett durkslag längre utan det är väl liksom i några små hål i som kanske någonting slinker emellan ibland. Men inte särskilt ofta. Mm. Det finns en medvetenhet på en bredd alltså som utgör ett väsentligt hinder för den djupa statens fortsatta existens i det här landet. Det är för sent. Katten är ur lådan helt enkelt. Och den har vuxit till sig, så den får man inte in i någon låda överhuvudtaget. Och, ja, inte tigren heller den här gången. Nej. Det är ju så alltså. Det är ju så. Mm. Och de här politiska marionettfigurerna då, vad tror de att de ska göra då? Ska de slå näven i bordet nu hos Investor och gå in där och reda ut det här en gång för alla? Det får vi ju se, men samtidigt så känns ju inte riktigt så alltså. Nej. De har inte angripit globalismen så där över hövan tidigare, men möjligen nu då kanske tänker de så här att det ska vara, man vet ju inte. Stalltipset är nog ungefär det här att de får nog riva det här systemet. Det river sig ju själv systemet här och deras insatser då ska med ganska stor sannolikhet kommer de att ligga i linje med vad man tidigare har anfört ska vara rimligt. Och de håller ju bara grundstumt fast vid så att säga sin politiska åskådning som inte är någon politisk åskådning alls utan är samma jävla mygelparodi som alltid. Alltså. Mm, nej. Men de håller ju fast vid samma typ av retorik och argument. Ja, det går ju liksom inte att säga så här, nu förstatligar vi bankväsendet på en gång och sen gör vi det helt transparent och sen kommer alla människors ekonomiska transaktioner att kunna följas av alla andra. Ja. Det blir nog lite stort steg skulle jag säga. Det skulle kunna möjligen väcka lite för mycket dissonans. Det tror jag faktiskt. Och det tror jag man är medveten om från så att säga, det håll som håller i regin helt enkelt. Det kan vara så i alla fall. Nu ska inte jag svära på det, men ja, det är ju så här alltså. Antingen är det här planerat eller också är det inte planerat. Antingen finns det krafter som motverkar den djupa staten som koordinerar sina insatser globalt eller också gör det ju inte det. Nej. Men det går ju inte att säga det rakt ut ännu, alltså, för det är väldigt, väldigt många människor som är kvar i kulisserna av kommunism och marxism och kapitalism och ja, alla möjliga ismer som är skapade av samma vanliga gamla liga. Alltså. Mm. Lite grann som det där med empati som inte fanns med i 1960 års årsbok, men i 1970 års. Mm. Det är lite konstigt alltså, är det inte det? Man får ju liksom ett intryck av att någon har tänkt till ordentligt här alltså. Och det kan ju vara slumpen eller inte då. Ja, det beror ju kanske lite grann på, finns det motverkande krafter
Eller finns det inte det? Man kanske ska börja med att ställa sig frågan, finns den djupa staten? Alltså finns det en, så att säga, en entitet nära nog alltså på det viset? Mm. Eller är det bara allmän sån här, lite kamratkorruption som har spritt sig lite och sen så har det växt ihop på några platser och sådär? Det är inte, det är så. Alltså det, den här fisken ruttnade inte från huvudet alltså, utan det kom in någonstans, var någonstans? Längst ner och växte uppåt då eller? Och den som satt på kontrollspakarna då tidigare, han upptäckte aldrig det här och kunde inte värjas. Eller vad hände liksom? För nu äventyras hela systemet som en konsekvens av det här. Och ändå så verkar det precis som att det som man kan bedöma sitter högst upp i de här sammanhangen. Det vill säga de globala bolagen som utövar ett enormt inflytande på hela planeten. Mm. De missade allt det här, stod liksom på sidan och fattade aldrig vad som hände. De var på läktaren och käkade korv liksom. Mm. Ja, jag vet inte vilket det kan vara. Men det går ju faktiskt lättare efterhand nu. Det gör det. Och folk förstår att nej, riktigt sådär slumpartat är det nog inte. Alltså det måste finnas en tanke bakom vad Xi Jinping, Vladimir Putin, Donald Trump och Recep Tayyip Erdogan håller på med alltså i de här sammanhangen. Mm. Ja, undrar varför vi var först med det här med gråvargar och de här middagarna med Mehmet Kaplan och det här och med han med pappan i Thailand där. Yasir Khan, ja. Just det, ja. Ja, det där är ju lite udd. Han är väl uppviglingsledare där också. Destabiliserings-NGO-gubbe. Mm. Men det hänger inte ihop. De har ingen organisation på den sidan. Alltså de som då eventuellt skulle vara den djupa staten. Alltså, de har ingen sån. De har inte någon finansiering för sånt här. De håller inte på med sånt. Nej, men då vet vi ju det då. Så, eller också så vet vi inte det. Eller så vet vi hur det är alltså. Och det blir ju lite udda. Stensöva blicksnabb här på ja, vad ska vi säga? Engelbrektsson-bollen alltså. Och det är ju märkligt här alltså. Och nu hade de inte återkommit nu på förmiddagen här. Men ja, vi har ju kört den här diskussionen och jag och sådär. Och det är ju lite märkligt här där, faktiskt. Det får man ju nog säga alltså. Vad gör den här generalen Engelbrektsson egentligen ens? Med vilka befogenheter tecknar han bilaterala avtal för svenskt vidkommande med främmande makt? Militära avtal och inga jävla skitavtal. Det är inte små saker så där som man annars kunde tänka sig liksom, ja, om det var någon liten övning och såna grejer. Nej, det handlar om att försvara landets gränser in tills dess att vi är med i NATO och faller under 5:e paragrafen i den Atlantpaktsstadgan. Mm. Det är ju lite sådär va. Verkar inte det lite så över hans lönegrad helt enkelt? Det känns som att han borde befinna sig något söder om den typen av beslutsfattande. Men för den sakens skull ska vi ju inte då försvära oss att det omöjligtvis kan vara så. Det kan det kanske vara. Men det är väl i så fall en fråga om den juridik som gäller i de här sammanhangen. Och då skulle man väl kunna säga att det kanske går att koppla till den amerikanska lagstiftningen. Den amerikanska militära lagstiftningen som gäller för ockupationsmakter. Och det verkar ju onekligen vara på så vis den amerikanska militären är inblandad i det här sedan väldigt lång tid tillbaka. Och ja, en jättelång stund tillbaka skulle man väl kunna säga. Och vi är ju mitten, ja, mellan 2000 och 2010. Ordentligt alltså nu, så big time. Och till och med det tidigare. Och vi har ju plockat ner det här ett antal gånger neråt. Varför tar man upp det där med Vasa för egentligen? Alltså, 61 år sedan hon upptäcktes, 333 år efter att hon sjönk. Varför kommer sånt där upp nu? Mm. Hände någonting 1961 kanske? Var det någon liten incident kanske i kalla krigets sammanhang? Jag vet inte. Det vet jag. Det har bröderna Dahl med sakerna att göra.
Jag vet inte det heller. Ja, ja, det är ju lite sådär. Det här försvarsavtalet verkar inte sådär jättekänt på alla håll och kanter. I alla fall till exempel inte på försvarsdepartementet och när Sten så ringer dit alltså. Nej, det verkar inte så känt där. Och ja, på själva försvarsmakten där verkar de inte heller kännas vid det här riktigt. Men de har väl inte hunnit sy ihop någon bra förklaring än. Alltså, vilken rättslig mening det här egentligen har någon effekt alltså. Och ja. Men som sagt, den amerikanska militären har ju en roll som nog inom kort inte är lika okänd som den är nu i den politiska utvecklingen i USA, skulle man kunna säga. Det har ju legat som en garant bakom, eftersom det utgör då i den amerikanska konstitutionen, så utgör militären alltså garanten för befolkningen och konstitutionen. Den amerikanska militären som ska garantera beständigheten i den meningen hos de parterna. Det kan ju vara bra att tänka på. Och jag vet inte riktigt, det är väl frågan om man är utsatt då av främmande makt för någon form av variant här. Och man kanske rent av är det fortfarande, i och med att man kanske bedömer då att den här stingoperationen som vi säger existerar då, ja, gör att man ska exponera det här. Och residenten, han verkar inte, alltså han går inte från klarhet till klarhet, det gör han ju inte. Jo, det gör han i och för sig, men inte kanske på det sättet som man skulle kunna förvänta sig. Det blir lite grann over the top helt enkelt. Det blir mera fel, kort sagt. Det måste visas för människor. Det måste skapas en optik. De måste se det här för att de ska kunna förstå och revidera. De ser ju någonting, och sen så säger de här politikerna någonting, bla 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 bla, låter med Egon Kärman då. Ja. Och ja, de håller nog i den retoriken, tror jag, ganska tydligt. Och det skulle väl kunna vara så att vi har fått en underlivsporslinsk folkvald representation, i den mån det nu, men lika folkvald då, kan man säga, som underlivsporslinet, som är resident och inte president. Det kan man ju säga, utan att liksom skarva för mycket. Så är det ju. Men det är ju som sagt, det beror på om man är av uppfattning att den här djupa staten existerar eller inte existerar. Och man kan ju tro till exempel att det är ju själva verket ett gäng rymdödlar som styr det här, eller någon ja, religiös familj då som har greppat det här alltså. Men jag vet inte, Donald Trump, han säger någonting med ett stil med att jag skulle kunna vara premiärminister i Israel lätt som helst och skulle rösta på mig garanterat. Däremot de som kallar sig för judar i USA, de är inte särskilt intresserade av Israel i det här. Och vi har ju sagt det återkommande här, att Israel kommer förändras i sin nuvarande form och tappning. Till vad, det är nog lite tid att säga om i alla fall sådär. Men det är garanterat planerat in i minsta detalj alltså. Så, men det här beror som sagt på hur spelet går i alla omgivande perspektiv. Det måste ju så att säga exekveras i viss given ordning för att skapa de synergieffekter som man eftersträvar i korstabuleringen då i det här. Och det är ju rätt bra att minnas nu helt enkelt alltså. De här metodvalen hela tiden, det är centralt alltså. Men det är spännande att höra fortsättningen på det här, och vad kommer Försvarsmakten att svara egentligen? Och ja, vad kommer Försvarsdepartementet att svara? Hur förklarar man det här? Den här cirkusen som ska handvimsa runt där i lördags och skriva, då var den 16 svara. Eller vad är det idag då? Det är den 17, det måste vara den 15 va? Då var det igår då, i så fall. Ja, som sagt, vi skriver den 17 oktober 2022. 17. Okej. Okay. Ja, men lite så är det ju nu. Det börjar ju bli lite kul alltså. Det får man nog fan säga. Rätt komiskt. Och det verkar som att de här politikerna som är tvingade till att göra ja, sitt jobb då, va? Det blir ju snett, de kör samma sak, det blir bara mera fel. Nu verkar det vara rörigt i England här alltså.
Det är snart så står de på knä och ber att Boris Johnson ska komma tillbaka. Det tror jag inte han gör faktiskt. Så dum är han inte. Han ska göra något annat. Det är jag helt säker på. Alltså. Barack Obama ska lobba för demokrater i, i såna här nyckelstater då. Och key states alltså. Och det ska han göra i bland annat Georgia, Michigan, Wisconsin och senare i oktober inför mellanårsvalet, alltså den 8 november, som kommer att avgöra kontrollen. Jag tror det var den tredje, men det kanske är fel. Ja, över den amerikanska kongressen. Ja, och i vädret är lite dåligt i Australien också. De här, hur är det där egentligen? Kan man styra vädret? Är det någon som kan det? Geoengineering håller de ju på med. Det säger de ju det för att styra vädret. Men de, någon kanske håller på med geoengineering utan att tala om det liksom. Finns det någon sån här tillsynsorganisation för det här med geoengineering liksom? Eller är det rena företagsintressen måhända som agerar i egen sak där? Ja, det vet inte jag alltså. Och är det någon som vet det kan ju mässa mig och tala om då hur det är. Det var en sarkasm alltså, så inga mäss med det nu. Det finns och det räcker ändå helt enkelt, ja. Och den kinesiska, eller det kinesiska kommunistiska partiet har haft kongress alltså. Och ja, det är som sagt, ja, jag vet inte egentligen om man ska behöva förtydliga, men det kan vara så att det finns en djupa stat, i djupstat alltså, i Kina också. Jag vet inte. Det kan vara bra att tänka på alltså. Och det är rörigt i Iran, det är mycket instabilitet. Och hur länge har det här hållit på då? Ja, British Petroleum var ju där jättetidigt alltså. Det var ju till och med före Mossadegh. Mossadegh fick en idé om att han skulle då förstatliga den här oljeindustrin och göra det för landets fromma så att säga, för befolkningen. Det var inte så populärt faktiskt. Nej. Då var det lite revolutionsstuk på det där. En CIA-grej va? Så var det. Och sen kom Sharon. Hon åkte till Stockholm. Faradib åkte till Stockholm och shoppade på NK. Det verkar ju liksom inte ha hänt så mycket på så vis i vart fall. Det verkar vara många av de här som, det är liksom samma beteende och allting. Och dessutom det är samma familjer. Ja, det är ju konstigt alltså. Ja. Och man får väl säga någonstans att det här med energin är nog aktuellt också lite till här i Sverige. Det går trögt på några håll alltså, det får man nog säga. Ja, och Kina kommer att stoppa flytande naturgasleveranser till Europa för att säkerställa vinterns uppvärmningssäsong i sitt eget land, skriver Blomberg. Ja. Ja. Ja, det blir som det blir, helt enkelt. Det får man säga. Och som sagt, den 20:e nationella kongressen för det kinesiska kommunistpartiet, höjdpunkten i landets politiska liv, som endast hålls var femte år, startar i Peking den 16 oktober, alltså igår. Och hela världen håller ju ögonen på det här naturligtvis. Och västerländska spekulationer tror att händelsen kan innebära en triumf för Xi Jinping, som med största sannolikhet kommer att sitta kvar vid rodet för partiet under en tredje mandatperiod. Skulle det hända skulle det gå emot den tradition som har formats i kinesisk politik under de senaste 30 åren. Hittills har makten i landet överlämnats till en ny generation ledare i slutet av den andra mandatperioden. Och varför har man valt att inte göra så här? Bryta det mönstret. Vad kan det bero på? Ja, man kan ju säga så här, om det har förelegat en situation där den djupa staten har faktiskt utövat ett inte obetydligt inflytande över kinesisk politik, då kan man väl tänka sig att man behöver ta till sådana här extraordinära insatser, lite grann som Vladimir Putin har gjort också, för att få till
en övergång som blir någonting av mer varaktig karaktär. För den här rötan tvättar man inte ur så där jättelätt. Men återigen, det här, det gäller ju att bestämma sig för det här någon gång nu. Alltså, finns det en institutionaliserad korruption alltså som samverkar över en rad olika gränser och till och med samverkar globalt för att koordinera sina insatser och nå synergieffekter? Kan det vara så jävla illa? Och att det är därför man måste möta det med samma tillvägagångssätt? Man måste liksom spela samma spel på något vis för att uppnå sina målsättningar nu. Ja, det skulle kunna vara det alltså. Ja. Och det här skulle alltså innebära en ny era i kinesisk historia, alltså i Kinas historia. Från och med 2018 har blivit allt tydligt att Xi kommer att trotsa den här traditionen, och det gjordes ändringar i kinesiska konstitutionen som hävde gränsen för 2 mandatperioder för presidentskapet. Det kan ju finnas en poäng med det faktiskt. Och ja, man kan ju säga mycket, och ett ryskt institut säger så här: för världen i stort är det viktiga inte om Xi Jinping kommer att stanna en period till. De flesta av världens länder bryr sig inte riktigt om vem som är ansvarig i Kina. Det viktiga är alltså vilken typ av politik Kina kommer att föra i framtiden och hur stabilt landet kommer att vara. Kongressen förväntas också granska partiets arbete och prestationer under de senaste 5 åren samt att tillkännage nya sammansättningen av det styrelse. Alltså, politbyråns ständiga kommitté då för kommunistiska partiet där, som består av partiets högsta tjänstemän som fattar alla viktiga beslut i landet. Idag består den av 7 medlemmar, historiskt har det antalet varierat från 5 till 9. Och man får väl någonstans också säga så här att kongressen kommer att fokusera på Kinas inhemska agenda. Experter verkar eniga om i sina prognoser att om det överhuvudtaget kommer några oväntade drag, som att säkerställa ordföranden för centralkommittén, en post som avskaffades 82, kommer de med största sannolikhet bara att röra sig om partiets inre arbete. Utrikespolitik kommer med all sannolikhet inte att stå högt på agendan. Man har på något vis en uppfattning om att man måste koncentrera sig på så att säga den inhemska situationen. Och det skulle väl kunna peka lite grann på att den här djupa staten som fenomen betraktat faktiskt finns lite i Kina. Och jag vet inte, vi ska komma tillbaka till det här med Vladimir Putin nämner det där i tal här. Och han tar upp det här med ostindiska kompanier och opiumkrigen och såna här grejer som vi brukar prata om nu. Jag vet inte. Då förnyade någon det där avtalet då 1907, va? Det som var där från opiumkrigen 46-48 där. Men vad är det då? Var det han som åkte ner där till Turkiet sen? Gustav Oskar? Ja, men jag tror det. Ja, men så var det ju. Ja. Han blev ju turk sen också. Sa upp sitt svenska medborgarskap. Ja. Han hade problem när han skulle åka hem där efter att ha varit i Japan då, samtidigt som den här kärnforskaren liksom. Norrmannen. Jaha. Christian Birkeland. Det verkar vara lite i ropet det här med energifrågor. Det verkar vara lite i ropet med kärnkraft. Kan det vara så att allt inte stämmer som vi har fått lära oss? Det finns i alla fall inga skäl att inte ifrågasätta uppgifter som kommer via medierna. Det vet vi ju nu, det har vi lärt oss. Ja. Kan de ha satt i system? Krigar svenska tidningar ofta nu för tiden sådär som lag mot lag som det var förr? Ja, jag vet inte, det är inte så mycket med det är liksom samma sak, och de hoppar hit och dit bara de där. Ja, det där är ju lite konstigt får man nog säga. Ja, och Kina är ju som sagt en rätt så stor spelare på planeten i de här sammanhangen. Och jag tror väl att många kommer att uppfatta att Sveriges betydenhet,
den är nog ganska strikt kopplad till de här globalistiska företagen. Och vi ser vi röken av de där tillgångarna som de här har tillskansats överallt över hela planeten. Ser vi röken av dem? Befolkningen alltså. Är det så? Eller är kanske det så illa att det här svenska systemet, det här fantastiska förträffliga systemet främst är ägnat att skydda de här företagsintressena? Kan det vara så? Mm. Och då blir det ju ännu mer konstigt alltså. Att inte politiker tar upp det här. Att inte tidningarna som ska granska makten tar upp det här. Om inte annat tar upp hur det kommer sig att politikerna inte tar upp det här. Det där är ju konstigt. Mm. Ja, verkligen. Sådär. Ja. Och det är klart att det är ju omvälvande för många att konstatera då liksom ja, vad ska man säga? Det är ju knöligt helt enkelt nu när det blir så mycket på en gång. Alltså, för det kommer att bli väldigt, väldigt mycket det här. Och ja, som sagt, man blir lite sådär halvt häpnad eller häpen då eller sådär kanske man ja no, det är ju liksom det är ju bara vad det är och det har alltid varit och men får vi ju ändå säga nu då att eftersom vi har suttit och tjatat om opiumkrigen som enda i världen då eller motsvarande nästan fast, så kan man säga så här, det har gått rätt långt då när den ryske presidenten så tog upp i Peking då att han talade om Kinas nederlag i händelserna i händerna på Storbritannien och Frankrike då i opiumkrigen i mitten av 1800-talet. Om ni kollar på bloggen då så opiumkrig så hittar ni massa artiklar om det här. Och i mitten på 1800-talet efteråt tvingades Kina öppna sina hamnar för européerna och ägna sig åt opiumhandel. En drog som orsakade stort elände för det kinesiska folket alltså. Enligt kinesiska historiker inledde dessa händelser ett århundrade av förödmjukelse. Den här knarkhandeln alltså, de bara drogade ner hela befolkningen. Jättebra. Ja. Eftersom Kina var tvungen att underteckna en rad ojämlika fördrag som skulle avslutas först 1949 med skapandet av Folkrepubliken. Och i och med att man gick med på det från väst så får man väl, ja vad ska vi säga, med visst fog i vart fall, anta att den djupa staten inte hade förbesett att agera i någon som helst form vid det tillfället. Man får nog gissa att de hade nog faktiskt tänkt till lite sådär alltså. Och vi vet ju redan att, eller vi vet ju att den här då, den första västerländska diplomaten från Kina, alltså den kinesiska diplomaten i väst då alltså, rättare sagt då, han var ju i Sverige och han hann ju inte mer än tillbaka för karriären tog en jävla fart alltså. Och blev pamp i kinesiska kommunistiska partiet där. Alltså, man verkar behövas lite sanering där kanske. För han kom ju på den här stjärnidén då med att ge bort kontrollen över telekominfrastrukturen, den kinesiska, alltså till Ericsson. Och sen tog det något år och sen kom, det skapade man Huawei. Mm. Det var nog inte så att man var sådär skitnöjd med den här Ericsson-grejen. Så alltså, då var det just det man var. Man fick kanske ta den smällen också. Mm. Redan där alltså var det förberett. Mm. Och sett till vad som har hänt då med Huawei och Sverige. Ja, som sagt, det är bara att tänka på hur lång planeringshorisont har man. Men det här kan man ju knappast ha gjort då utan att ha, så att säga, förankrat det någonstans. För det blir ju trots allt så, man kan inte själv från kinesisk sida ge sig på den djupa staten. Det kommer välla in skit från alla möjliga håll då alltså. Mm. Nu har de ju lite tacksam eller mer tacksamt kanske man säger. Mm. I och med att de fortfarande kan utöva en viss form av diktatur, diktat alltså. När det blir för jävla rörigt. För det, de här krafterna som vill skapa den här röran för att kunna ja, gynna sig själva och härska genom söndring, de ligger ju inte på latsidan alltså. Och de har också stora datorer som räknar. Mm. Men om man använder målprogrammering skulle man kunna uttrycka det som lite odataiskt. Sådär. Ja.
Och det här med Ostindiska kompanierna och de här opiumavtalen, och det ligger ju alltså i det som Vladimir Putin säger, så ligger alltså i anslutning eller stämmer överens med Kinas egna attityder i de här sammanhangen. Men när Kina talar om liknande frågor är formuleringen ofta mycket bredare och allmänt tvetydig. Och det, man döljer det här lite bättre, för man måste så att säga hålla korten i den här kroppen, vara artig och kall alltså. Det går inte att flagga för att nu hoppar vi ut och tar Hillary Clinton där, som man vill göra då. Och det blir Gitmo, det blir så här grejer. Nej, det går inte. Det håller inte helt enkelt. Nej. Ja, det är speciellt märkligt alltså. Och man får väl säga att den här diskreta framtroning, eller vad man ska säga, det, man försöker undvika att vara så att säga explicit alltså när man uttrycker sin ståndpunkt alltså, ja. Peking och Moskva har ju alltså liknande synpunkter i att båda anser att västvärldens politik är felaktig, eftersom de skapar konstgjorda barriärer för global handel alltså, och de här globala företagen måste man nog misstänka anses vara inblandade i de här grejerna då. Det får man nog jävlar med tycka i alla fall, utan att skämmas. Det måste man nog nästan kunna tycka. Ja, och Kina kritiserar också väst för att bygga små fästningar med höga murar, med hänvisning till block som NATO och AUKUS och EU och så vidare så här. Och exklusiva allianser utformade för att förena västländer och det som är lojala mot dem, och effektivt skära av alla andra. Ja, Kina har alltid betonat behovet av att reformera det befintliga systemet för global styrning, och det kan man ju säga beror på att det alltid har varit samma system. Det är väl inte så konstigt. Men vad skulle de göra då? Trots alla sina språng i ekonomisk utveckling anser Kina sig vara både ett socialistiskt land och världens ledande utvecklingsnation alltså. Och därför på en praktisk nivå så är Rysslands och Kinas positioner mycket nära faktiskt. Och jag tror att det här kommer att bli ännu närmare här vad det lider. Jag tror det kommer att gå ganska fort också faktiskt. Det vill jag nog påstå. Och vad händer då i Ukraina i den meningen? Kommer kineserna hålla krutet torrt liksom bara? Eller går de in här nu och lägger sig i eller tycker till eller? Jag vet inte. Kinesisk drake. Ja. Det är lite speciellt alltså. Och han har ju sparkat otroligt mycket folk. Alltså, han sparkade när han gjorde sig själv till chef för PLA där, och så People's Liberation Army i Kina. Så sparkade han 300 000 militärer rakt av alltså. Det är ju rätt många alltså. Lika många som de amerikanska arméstridskrafterna. Det är inte så lite. Ja, det är som det är. Och Kakao Talk är Sydkoreas största sociala plattform, och den blev helt svart. Så nu emigrerar folk över till Telegram. Ja. Men den som bestämmer över allt det där egentligen och tillgången till internet, är inte det den som kontrollerar telekominfrastrukturen egentligen? Ja, det är ju lite udda får man säga. Jaha, och vad ska vi säga, det går inte så bra för underlivsporslinet i någonting egentligen. Det går katastrofdåligt här, och ju mer han gör det så sämre blir det hela tiden. Och det är meningen alltså, det är för att skapa den här optiken. Och han fick helt enkelt bli resident för att ska visa dels hur mycket fusk det finns och så vidare, och dels så är han ju bra på att ta skulden för det som ändå måste ske i det här. Det är ju lite grann som den här nya då, om det blir hon finansministern då, Svantesson, som ja, ställs inför uppgiften och för att rädda något som inte kan räddas överhuvudtaget. Nej,
Och vad ska hon göra? Hon får väl be en bön eller något, vad vet jag. Det här systemet bygger ju ändå på troende och ingenting annat. Så hon måste ju vara välskickad och ja, föra vår herres talan helt enkelt. Eller hur fan måste det vara? Ja, det är en parodi alltså. Det är en riktig parodi. Och helt fantastiskt alltså. Helt fantastisk artikel idag i Svenska Dagbladet. Och som sagt, ja, vi vet ju inte riktigt hur mycket man behöver dra det här. Och så där och hålla grundstum när hela världen havererar runt om. Ja, ja, då kan man ju säga att då slår det ju in i alla fall, som jag sagt att det skulle göra. Men jag vet inte om det behöver slå in så där mycket. Det verkar väl... Men visst, visst, det ska inte liksom... Jag vet att av egen erfarenhet att det är lätt att överskatta den svenska befolkningsmässiga medvetenheten. Jag vet det. Jag, om någon, vill nog påstå att jag vet det i det här landet. Vi säger ju till och med Kent Werne alltså. Ja. Konspirationismens härförare och grand old man och sådana här epitet som man får då. Jaha, och som sagt, Elon Musk sägs vara placerad då på Ukrainas hitlist då, alltså mordlista, och jag vet inte om man publicerar sånt där officiellt riktigt, och det kan man ju säga, men det känns ju lite opraktiskt faktiskt. Ur ett opinionsbildningsperspektiv, alltså det blir ju inte så seriöst, det är lite mer av samma sak det där också. Så kan man väl inte göra. Men vad är det för någonting? Det finns ju garanterat en och annan svensk som tycker att nej, men det där vet inte jag om jag tyckte var en bra grej alltså. Nej, där går gränsen alltså. Vadå, ska han springa runt och mörda folk liksom? Det ingår inte liksom i den allmänna uppfattningen om vad en politiker ska ägna sig åt sådär alltså. Nej, faktiskt. Och och NATO börjar då alltså en övning nu här och det här är i kärnvapenövning helt enkelt. Och som sagt, det här är just när den här kärnvapen terrorbalanshetsen har eskalerat ordentligt, då väljer de att göra det. Ja, det är ju en bra tid alltså att välja. Det måste man ju säga. Vad kan möjligen gå fel här? Ja. Nervösa krapptycken, feta fingret liksom. Ja, de tänker så alltså. Ja. Och det här övningen alltså, den börjar alltså på uppmaningar från en tjeckisk ledare att använda lokala taktiska då kärnvapenattacker mot Ukraina, och uppmaningar från Ukraina Zelensky till NATO att förebygga med förebyggande hämnd då mot Ryssland och anfall alltså. Och så Elon Musk på en ukrainsk hitlista alltså, som har misstänkt regeringsband alltså, efter att han krävde vapenfil av fred i Ukraina och uttryckte sin oro över att spänningarna skulle kunna leda till kärnvapenkrig. Det där är ju lite gulligt, måste man säga. Och det kommer vara så där liksom. Det här är ju bara en liten måndag. Vilken som helst alltså. Och när det gäller Svantesson, säger man då i Svenska Dagbladet då att kamikatsuppdrag om hon blir finansminister då. Och vad kan hon själva möjligt... Det här kamikatset, det är ju någonting man liksom tar livet av sig eller avslutar verksamheten eller hur man nu ska tolka det, eftersom det finns då kamikatsedrönare också då, som tar självmord upp på något vis. Jag vet inte hur man menar där, men ja, och kan det vara så att Svantesson har ju liksom en så att säga ganska hemul ja, eller ett hemult record alltså. Så där. Hon har ju bara varit livets ord liksom, och troende och liksom national ekonom och lissat till det och så alltså. Ja, men den där vetenskapen vet inte jag om jag tror riktigt på, att det är så särskilt mycket vetenskap alltså. Det är som sagt, det bygger på förtroende. Ja, hur fan funkar det? Ur ett vetenskapligt perspektiv. Ja.
Är det därför man inte talar om att allmänna betalningsmedlet utgörs av enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, vilket skapar ett tillväxtkrav som är allt mer växande med tiden? Oh, att det här systemet faktiskt ovillkorligen blir skuldmättat. Oh, och att det kanske faktiskt har att göra med den här räntekomponentens närvaro. Vid skapandet av lån, det vill säga de lån som utgör det allmänna betalningsmedlet. Kan det vara så? Ja, det kan det vara. Det kan det vara faktiskt. Och ja, man ska säga, det är väl då uttryckt redan innan då, att det här är världens mest otacksamma jobb hon tar sig an nu. Det kommer gå åt helvete, det säger man rakt av alltså. Och jag tror att, ja, som sagt, speciellt alltså. Ja, och hon är alltså den mest meriterade sen Anne Wibble då med sin list då. Och det är ju mer än vad Borg och Magdalena haft. Så, och de har ju liksom bara börjat forskarstudier och såna grejer. Men ja, i många sätt och betrakta det här på det ur många perspektiv kanske så, här, och, så blir det konstigt här i Svenska Dagbladet när de tar upp det här, för där kommer nu liksom EU-Åsa in, alltså Anders Lindbergs fru kommer in i det här, alltså det är lite latcho kanske, va, och det där får man nästan tänka sig, vadå, det kanske inte alla har fattat det där liksom, att EU-Åsa är och så Westlund, alltså. Att det är Anders Lindberg på Aftonbladets fru, alltså. Hon har suttit som EU-parlamentariker i en evighet och förmodligen gjort det gratis, alltså. Ja, eller hur? Seriöst. Verkligen, alltså. Verkligen, ja. Jag vet inte, det är lite latcho, alltså. Det där är mycket, mycket, mycket speciellt. Alltså, och själva den här grejerna som är blandat, att hon är religiös och ekonomi och att man lyfter fram det på det sättet. Alltså, det var, jag vet inte. Är det liksom en tanke med det kanske? Eller jag vet inte. Och det här är ju lite sådär speciellt då, tycker jag i alla fall, när man väljer. Man går ju någonstans man försöker ta en viss given riktning på opinionsbildningen. Alltså man söker opinionsbildningsmässiga effekter här alltså. Mm, på något vis. Det är därför man skriver som man gör helt enkelt. Det är ju inte någon sån här konstig idé om att det skulle vara en allmän upplysning bara sådär. Nej. Alltså budskapet har en målsättning, det är bara så. Om man tror man något annat i de här sammanhangen, då har man missförstått det här. Här finns det ägardirektiv, om vi säger som så. Och sen får man akta sig för att ljuga allt för jävla grovt, liksom. Mm. Att låta bli att berätta hela sanningen, det är ju helt okej. Det är ju liksom grundnivån på det, alltså. Men som sagt, inte för för mycket ljughet, så att säga. Eller inte ljuga, alltså. Ja. Och det här med anti-abortorganisationen, alltså. Mm. Ja. Det är liksom lite, ja, udda, alltså. Och skuldmättnad tror jag ändå kommer att prata om. Det finns ingenting att prata om. I den, för börjar man prata om det, då har man ju liksom sagt att allting annat man har pratat om hittills bara varit ljug. Så det kommer ju inte att hända. Och det kommer ju inte folk fatta liksom mycket av då. Det blir ju liksom för sent. Utan det här handlar ju, det är ju vi som får göra jobbet. Alltså det är ju så. Och så får vi hjälpa dem, för de kommer fortsätta höja räntor och göra på det sätt som de tror, eller tror de inte alls det, men som de är tvungna att göra för att rasera det här. Det är ju inte så att Joe Biden har gjort sitt bästa för att förändra någonting till något bättre än för den djupa staten. Men eftersom man måste hålla fast vid de här teoribildningar och de inriktningar på informationen som man har hållit sig med hittills, ja, de måste ju bara göra mer av samma sak alltså. Mm. Och då förvärrar man situationen, det är vad som kommer hända i det här. Och ja,
det är ju lite sådär speciellt. Alltså hon är expert då på kostnadsfördelning i kommunal verksamhet och maxtaxa och arbetsbudseffekter. Alltså det, jag vet inte om det spelar så stor roll i ljuset av ett skuldmättat ekonom eller, finans, eller valutafinansiellt system eller ett monetärmekaniskt system skulle man säga då kanske. Och ja... Ja, det, jag är lite sådär, inte brydd egentligen inte, men jag tycker samtidigt att det är anmärkningsvärt att köra det här nu. Alltså det där, och skriva så, alltså, det här är ett kamikatsuppdrag faktiskt. Och EU-Åsa är ju då finans... eller var finansutskottets ordförande fram till valet, säger sig inte ha någon uppfattning om hur Elisabeth Svantesson är som ekonom, eftersom Svantesson har hållit sig mycket till Moderaternas talepunkter och konkreta förslag alltså. Och ja, men det betyder inte att Elisabeth Svantesson som var finansutskottets vice ordförande fram till valet saknar åsikter då. Ja, och flera av de här som haft med henne att göra vittnar om en i botten ideologisk person, och det kan vi ju säga. Och då kan det ju vara bra då liksom att hon tror kanske på det här ekonomiska, eller tror på det här ekonomiska systemet. Man skaffar lite legend till den här tron alltså. Det här har, hennes, har vi hennes religiösa böjelser alltså. Det finns en övermakt, en övrigt som man inte begriper helt enkelt. Och det är den som gör att det här ekonomiska systemet fungerar. Vi brukar ta det här för att göra liksom det här lite enkelt, och vi tar det här med energin. Va? Vi har producenten här borta, och så har vi konsumenten här borta, och sen så har vi en ledning som går in i en säck då. Den ligger i en säck, och så där inne finns det uppenbar en apparat som poppar och håller på så här. Men ingen vet vad som händer där. Men man vet att det kostar typ några öre i produktionsled att framställa den här, och här borta kostar det några tior. Sådär. Varför det blir så där i den där påsen på mitten, det är liksom ingen som har riktigt... Det kan vara lite grann samma sak faktiskt där. Men man kan ju tro att det är schysst allting, och det måste vara så, det kan man ju tro. Det här med prismanipulation och spekulation och sådär, det... Jag ska inte säga att spekulation är prismanipulation i grund och botten, men ja, sådär. Ja. Det är mycket udda idag helt enkelt. Det måste man nog säga. Och ja, även Åsa Westlund anser i alla fall att Elisabeth Svantesson är väldigt lätt att komma överens och prata med. Och ja, de har ett prestigelöst samarbete alltså. Och det kan man ju tänka sig då. Och de är ju så att säga politikerbroilers båda två i den meningen alltså. Det är ingen snack. Nej. De är skolade in i det här. Det är ju lite fantastiskt får man ju säga. Anders Edfelt på Örebro universitet betonar svårigheterna i rollen just nu för henne då. Alltså hon säger så här: den här gången borde hon hellre välja att vara arbetsmarknadsminister igen. Alltså att vara finansminister i det här läget, det är ett kamikaze-uppdrag alltså. Och ja, jag vet inte. Och vad ska man säga egentligen om det där? Hon vet inte det kanske själv eller? Den här Edfelt, han verkar ju en aning om. Varför är det ett kamikatsuppdrag då, skulle man kanske tänka sig att en reporter skulle kunna ställa frågan då i det här sammanhanget. Men gör han inte. Men det är ett kamikatsuppdrag. Hon skulle hellre vara någon annan form av minister alltså tydligen. Det här är ingenting att hålla på med. Alltså, det här kommer inte bli bra alltså. Och kanske just därför. Så gör man en sån här ingående beskrivning. Så att det går hem hos folk varför de håller fast vid de uppenbara dumheterna. Ja, med gammal livets ord. Ordare heter det då kanske, jag vet inte. Ja, men det där låter ju lite sådär speciellt alltså. Det här var lite rolig grej i den här artikeln. Då står det så här, alltså, nu låter du som en nationalekonom fast det är jag som är det. Men kunskap kan man ju tillägna sig på fler sätt. Exempelvis inom folkbildning, säger Eva-Lena Jansson som har bakgrund som brevbärare. Står i Svenska Dagbladet. Och det kan man ju säga, det är så, brukar inte stå i Svenska Dagbladet. Då är det ju i sådana fall helt plötsligt så att då är det
argumentet sakliga grund som ska då, inte liksom själva kostymen på budbäraren då, eller klädna mannen, eller vad vi brukar säga här i Sverige. Ja, det där är ju udda alltså. Det är ju udda. Helt säkert. Faktiskt. Och man får väl vara lite förstående nu i vad som kommer här. En människa som alltid gör sig till tolk för att förstå en jävla massa saker, det är ju den här juridikprofessorn på svenskan. Då Mårten Schultz alltså, och han skriver så här nu helt plötsligt, och juridik ska inte vara någonting fint som är svårt att förstå för de som har för de som den finns till för, alltså allmänheten, och domstolarna får inte vara förbehållna företag och människor och pengar. Och det kan man ju säga så här, och det är den här Mårten Schultz, han är professor i civilrätt, och nu har han i alla fall slutat ha måsskit i skallen då hela tiden, och de här, ja, han är i alla fall försökt se lite mer vuxen ut, och det är bra, det ska han ju ha heder av i alla fall. Men annars har det varit Kalle Anka, och senaste ordna bilden i svenskan vet jag inte om han har bytt. Men det här är ju lite udda på något vis alltså. Att det här kommer samtidigt. Det här är rättssystemet överhuvudtaget alltså. Har Schultz missat det här på något vis? Jag vet inte. Faktiskt. Jag vet inte. För det finns ju någon, vad heter han? Dennis Töllfors va? Göteborg. Han är lite frifräsare sådär. Det är inte så populärt på akademin som det verkar i alla fall, det vet inte jag liksom om det var teater i den meningen också, men ja, någonstans så det här med allmänheten och juridik, riktig svenska och kanslisvenska, känns det som att Töllfors är på den bogen i sin förklaringsmodell här? Han gör ju inte det, är ju lite grann så va. Det är ju det som är prylen. För jag menar, juridik och kanslisvenska, det får man nästan se som synonymt, skulle jag vilja påstå. Det skulle jag vilja påstå. Och den här folkbildningsinsatsen, om man ska uttrycka det som en sån då, men som Schultz gör i det här då, och han förespråkar då att folk ska stämma varann till höger och vänster, och det kan man ju undra om det är, hur är det egentligen med skadeståndsrätten och de här grejerna, så blir det stora märkbara, kännbara påföljder i de sammanhangen överhuvudtaget? Nej, det blir det ju inte. Det är ju det här med bolagen, alltså de här juridiska personerna som man har konstruerat, och deras rätt i det här i förhållande till fysikers rätt och så. Det är mycket sådär som är konstigt i svenska rättssystemet. Det är lite som Robert Bryan säger alltså, när man tittar tillbaka på det så här. Det verkar handla mycket om det svenska rättssystemet. Alltså. Det är faktiskt. Men som sagt, ja, det där med att man får pris av kungen, det kanske man inte ska skriva till morsan om heller vad det lider faktiskt. Det tycker jag är nog rätt så givet alltså. Och jag får väl en tanke om att några måste ju med ändå trots allt i det här. Kan inte liksom bara sparka ut allihopa, det kommer inte, ja. Och man får väl säga så här alltså, det typiska fallet att någon har utsatts för någonting giftigt som i framtiden kan ge skador. Några fall är välkända, till exempel exponering för asbest, vilket har prövats i stora rättegångar i flera länder. Ett annat exempel kan vara någon har tagit ett läkemedel som senare visar cancer och gent eller motsvarande. Ja, hur ser möjligheten att kunna få ett skadestånd innan man drabbas av cancer och kanske till och med har hunnit dö och därmed inte får någon nytta av skadeståndet? Ja, det är sånt han pysslar med i det här. Och jag vet inte riktigt, som sagt. Vet inte jag. Signalvärdet alltså, hela tiden. Mät signalvärdet. Vad står det kontextuellt egentligen? Vad betyder det här för någonting? Det här är allt alltså. Det här är folkbildningsprojektet. Det är allt. Allt det här vi ser andra, det är bara konsekvenser av det här nu. Hela tiden.
Och det gäller att inte bli mene, mene, tekelufarsin, alltså vägd på våg och funnen för lätt alltså. Man måste tacka nej, och ingen jurist tackar nej till pengar. Mm. Man måste väga vad som är bra på lång sikt för alla. Mm. Det måste man göra även om man tillhör den djupa staten. Vad blir konsekvenserna av det jag gör, säger och så vidare. Mm. Det är mycket nu i den delen. Jaha, i Paris är man inte sådär jättepigga alltså på det här med inflation och såna här grejer. Och man börjar väl fatta att inflation är inte är prishöjningar, utan prishöjningar är just bara prishöjningar. Mm. Sådär. Och då börjar man börja haja de här grejerna, och det gör ju naturligtvis att ja, den nya finansministern där, alltså borde hon kanske det här med sortera begreppen, alltså det är inte bara Mårten Schultz och språkvården minsann, nej, bankprosa är vad det är alltså. Mm. Och som sagt det, vad stod de åsarna vad står det? Det är ju orden. Det är stavningen. Det är meningsbyggnaden. Det handlar om förtroende. Han är shaman. Estradör. Mm. Förtroende. Religion. Elisabeth Svantesson. Mm. Man måste snart kunna se mönstret alltså. Det är bara det. Och det är mönstret som gäller alltså. Ser man mönstret så vet man var man ska leta någonstans i alla fall. Och man har ju en uppfattning om vilka intressen som brukar förekomma i olika sammanhang. Och det, då blir det mycket, mycket lättare att få ihop bilden. Mycket, mycket lättare. Och den typen av kunskap måste vi förmedla. Ja, det kan man ju hålla med om att det låter ju lite mycket kanske sådär. Men det är så det måste bli alltså. Vi måste få folk att hjälpa sig själva, alltså hjälp till självhjälp i den meningen. När det gäller hur man resonerar och tänker i de här meningarna, eller i de här sammanhangen ska jag säga. Ja, helt otroligt alltså. Och ja, det verkar gå lite illa för de här stackarna då. Mobiliserade ryssar kommer hem i kistor, och det låter ju väldigt dramatiskt tycker jag faktiskt, och jag tror väl att det tyvärr är på det viset att det ligger lite i sakens egen natur i det här faktiskt. Och vi skriver så här då, att det här med att geofensa och dokumentera och sen kalla in då, för att inkalla folk då, förefaller vara ett snabbt sätt att handlägga annars givna militära rättegångar om förräderi alltså. Som vi sa tidigare, eller sagt några gånger, för flera gånger sedan, länge, nu kan jag till och med säga, sedan han började med den här mobiliseringsgrejen, det är ju några veckor i alla fall. Så verkar de beklaga sig, de här människorna som blir inkallade då när de är häktade då, för de har deltagit i någon demonstration och sådär, då blir de helt plötsligt inkallade då. Mm. Ja, undrar man har gjort så att man har då så att säga tagit hänsyn till dels då rysk lagstiftning som står över internationell rätt, det har man skrivit in i ryska grundlagen och sådär. Och sen då det här med, ja, vad är det här i någon form av högmålsbrott eller vilka straff på följder och så i det här? Hur har man valt att administrera det här? Och eftersom vi inte är säkra på det här med då den amerikanska delen, den militära lagstiftningen i så mått, och det kan man garantera att det har de klart för sig hur den ser ut, de som fattar besluten i de frågorna. Mm. Hur ser det egentligen ut med det här avtalet som Sverige har ingått då? Om vi har ingått, och har vi inte ingått, ja, då är det ju inte så bra för SVT. Det vore ju liksom lite förödande, för man kan inte precis springa och hävda att NATO har lovat att försvara, eller USA har lovat att försvara Sveriges territoriella gränser militärt. Och sen så stämmer inte det.
Men så kan man väl ändå inte göra utan att förlora i alla fall en smula trovärdighet. Det tror jag inte på sådär. Och de här stackars mobiliserade soldaterna, alltså de har fått sparsamt med träning innan de skickas till fronten. Det gäller bland annat för en Andrei Nikifor av en rysk advokat hemmahörande i Sankt Petersburg enligt The Guardian. Han kallades in den 25 september och 2 veckor senare var han död vid fronten i Lysychansk. Vi vet inte vad som hände, det enda vi vet, vi har datum och en plats, säger Nikiforovs advokatkollega Alexander Zelensky, passande namn, ja, till tidningen då. Alltså. Ja, andra mobiliserade soldater har dött innan de ens nått fronten, skriver BBC Russian. Bland dödsorsakerna finns bland annat hjärtattacker och slagsmål. Och på lördagen dog 11 rekryter i vad som av Ryssland beskrivs som en terroristattack eller terrorattack under en skjutövning på en rysk militäranläggning i Belgorodregionen. Ja, som sagt alltså. Det verkar ju jättekonstigt alltså. Och efter Putins besked om partiell mobilisering bröt protester ut i flera ryska städer. Och då kom rapporter om att demonstranter fick en inkallelseorder i handen i samband med att de hade frihetsberövats, som sagt. Och under veckorna som följt uppskattas uppemot 500 000 ryska män av flyttland. Jag vet inte hur man ska säga det här. Alltså. En inkallelseorder, var den liksom inte personlig då eller? Ja, för var en personlig, då måste man ju ändå säga, då måste jag förelägga någon form av förberedelse i alla fall, det kan man ju säga. Och då undrar ju vän av ordning då, eller rättare sagt, man får väl ana att det ligger i farans riktning i alla fall, att då har man väl inte kanske främst plockat ut de där människorna på grund av deras militära färdigheter. Och sen frihetsberövar man dem då av någon konstig anledning då, i samband med protester alltså. Ja. Ja, det verkar ju konstigt. Hade de inkallelseordrar på alla som och de som protesterade kunde inte fatta att de skulle ge fan i gå dit därför det var... Men någon fattade ju inte någonting här i alla fall. Så var det nog. Ja. Varje stupad soldat är politiskt pris och frågan är när sorgen övergår i ilska då, motstånd mot kriget och rent av regimen alltså. Och jag vet det fan, alltså det är Johan Norberg tyvärr, alltså ditt namn till trots, alltså militäranalytiker på Totalförsvarets forskningsinstitut FOI alltså. Men sådär alltså. Och han har en lön alltså, han, namnen där, det har han. Det måste man säga, och den jobbar han för. Något annat verkar inte jobba för det. Ja. Och ja, som sagt, många av de här myndigheterna är ju vad det är då. Och Johan Norberg tror inte att vi sett slutet på ryska mobiliseringen heller. Nej. Ja. Och jag vet inte. Trist historia det där alltså. För det måste ju ändå vara så att om det föreligger någon form av aktiv kamp mot den djupa staten som koordinerar, då måste man ju ha tagit med sånt här, måste man inte det? Kanske räkna på det också, kanske geofensar allt vad det går i Ryssland, vem vet det? I Kina också kanske? Det vet ju inte vi. Man skulle kunna tänka sig sådär. Ja, och som sagt, det här med att hålla blicken lyftad kanske är viktigt. Det är kanske viktigt. Och jag tror att man med viss fördel nu kan hålla tillbaka lite på det här som är skapat som kulisser för att dölja det valutafinansiella systemets monetärmekaniska haveri. Alltså, jag tror man kan strunta i de grejerna. Vi vet att de här krigen som skulle bli då, Det var någonting, ja, det gick inte helt enkelt. Joe Biden och gänget eller djupa staten fick inte till något i det här. Det vart någon form av kirurgingrepp där från rysk sida i Ukraina. Och nu börjar vapnen ta slut för USA. Vapnen börjar ta slut överallt. Jaha. Men så praktiskt.
avmilitariserat, va? Lite grann. Ja, ja, ja. Ja. Men som sagt, de reguljära förbanden i USA, de har ju den utrustning de har, alltså. Mm. Och är det så att Engelbrektsson har varit och skrivit avtal nu här? Och, ja. Hur går alla i de nya regeringspartierna, går de med på det här då? Tycker jag att det var en bra idé? Och ändå vet man ingenting på försvarsdepartementet om de här sakerna. Eller visste i vart fall inte idag, men kanske man vet nu, det vet ju inte. Vi får väl se helt enkelt. Och som sagt, kriget är huvudsyftet. Nej, kriget är inget huvudsyfte. Kriget är ett bisyfte att dölja det här med det ekonomiska haveriet. Det är därför det är Vladimir Putins fel med inflationen. Det är därför energipriset är Vladimir Putins fel. Det är därför bortrövade barn i Ukraina är Vladimir Putins fel. Och så vidare och så vidare. Och, så vidare. Och ja, det är rena nyset. Rakt igenom alltså. Ingenting av de där sakerna är Vladimir Putins fel i alla fall. Det är helt givet. Så är det bara. Ja, fantastiskt. Och ja, växlingskontorets baksida. Ja, chefer blev dömda och dolda. Dömda chefer och dolda transaktioner. Ja, hur ska man göra om man ska finansiera olika terroristverksamheter och grejer? Det måste ju ske inom ramen. För det möjliga åtminstone. Mm. Så att man kontrollerar den här korruptionen såklart. Man institutionaliserar den. Det är helt givet att man gör så. Varför skulle man inte göra det? Nej. Man skulle låta någon frifräsare hålla på där. Och lalla. Varför åker man inte fast hos Finansinspektionen annars då till exempel? Mm. Men först nu. Mm. Ja, frågan är vad för typ av skobeklädnader som Erik Thedéen har till exempel. Mm. Men vi kan väl säga som så att det behöver inte gå så långt som till hans tillträde. Det kan hända saker innan, om vi säger som så. Så är det också. De här veckorna som kommer nu blir oerhört spännande. Mm. Det är bara så. Jaha. Och som sagt, det här med gaslightning tas upp då på Zero Hedge nu. Och det är alltså förvirra och tvinga och känslomässigt manipulera offret till att överge sin egen uppfattning om verkligheten och acceptera vilken ny verklighet som man än påtvingar dem. Det handlar ju om opinionsbildning, alltså det är ju det. Mm. Och därför är det hela tiden centralt och viktigt att ägna sig åt att värdera, alltså värdeladdningen i informationen. Med vilket syfte skriver någon det här egentligen? Kan jag inte räkna ut att det blir så här? Alltså några till måste förstå någonting mer i det här. Det där kan inte vara, det där är konstigt. Nu är det läge att vara kall och artig och ha korten nära kroppen. Hela tiden. Och det kan man ju säga att den genomsnittliga delningen eller längden på artiklarna har ju övergått till att bli någon form av litanier som inte liknar någonting alltså. Och det innebär ju någonstans också att då bedömer man ju någonstans också att koncentrationsspannet har utvecklats. Det är ungefär som första gången när jag började med de här små klipp hit och dit, eller så satt i bilen och var jag på med liksom, eller satt i någon trädgård eller så här. Och då klarade, det var ju 3 minuter va. Då kunde man ju se på statistiken då, fortfarande i alla fall på Facebook då, att beroende på längden alltså, så men jag sa alltså samma sak som jag säger nu, i och för sig är klimatet lite annorlunda så att säga. Målgruppen har vuxit betydligt både i kvantitet och kvalitet, så förvisso. Men nu är det ju liksom inga problem, nu går det ju att hålla det här, folk klarar av att koncentrera sig, för det är inte mycket bevänt med 3 minuters koncentration, alltså det räcker inte särskilt långt, det blir ingen vidd på informationsunderlaget på 3 minuter, det är väldigt svårt alltså. Mm. Det blir kort, rakt och enkelt möjligen. Mm.
Men det blir inte så mycket kontextuellt, alltså det blir inte så mycket vidare utveckling. Ingen egen vidareutveckling ska man säga. Det blir det ju inte. Och ja, jag vet inte. Cervenka, han håller ju i grindstolparna så det räcker alltså. Och jag vet inte vad man ska säga. Och problemet är ju det gamla vanliga då, liksom att antingen så skapas tillväxtkravet beroende på räntekomponentens närvaro vid skapande av valuta med enskilt kontrollerad skuld som principvärde då. Så gör det inte något sånt. Blir det inte så att det skapas inte något ovillkorligt tillväxtkrav bara för att räntekostnaden för pengarnas existens inte skapas. Det krävs inte mer pengar. Det går med... Ja. Ja, det är som Björn, det är liksom Björn Söder-nivå på Cervenka numera. Och det vet inte jag liksom... Ja. Som sagt... det här... Ja, jag vet inte helt enkelt. Det här med börsen alltså. Det är ju ett jävla kalanka och ingenting annat. Och om börsen var en person så hade vi sagt upp bekantskapen. Drar han ihop det med då? Ja. Jag vet inte liksom riktigt om... ja, Conny tycker att han... Om han hade beskrivit verkligheten mer rättvisande så hade Conny kunnat tänka sig att ta upp bekantskapen med honom. Nej, jag vet inte faktiskt. Ja, Conny kan åka dit och prata med honom i så fall. Jag vet inte, jag har pratat med honom flera gånger. Så mycket på mess och det... Ja. Och på mejl alltså. Ja. Och det här är ju... Vad man ska säga... tillvägagångs- eller modus operandi i det här då, och det är ju naturligtvis att veckla upp det här baklänges. Så det handlar mycket om det där att man från djupa statens sida skjuter budbäraren, så till exempel mig, så har man ju då i 100 år och ja, men med allt ifrån, jag vet inte vad, Torbjörn Gärler upp på Expo till dagspressen till jag vet inte vad liksom, har man ju försökt då misskreditera och misstänkliggöra och bla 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 så här. Mm. Ja, Schultz och skadestånd då eller? Mm. Eller hur? Jävla man. Nej, faktiskt. Ja. Men det här med budbäraren är ju lite latsch alltså. Tvingar man dem att köra på som man gör nu. Svantesson får hålla på alltså. Mm. Han Jim Acosta, han får dojan från CNN alltså. Mm. Och där har ju ett helt gäng fått gå alltså. Mm. När de har gjort bort sig tillräckligt mycket, då innebär ju de en belastning för kanalen. När de har sagt tillräckligt mycket. Mm. Felaktiga dumheter. Nu sågar vi liksom Cervenka på en halv sekund eller så. Ett par sekunder. Mm. Sen är det färdigt snackat liksom. Alla har sett. Alla vet. Mm. Många i alla fall. Mm. Och när djupa statens mediala apologeter blir mer allmänt identifierade som lögnare alltså. Då tappar de ju hela trycket i det jallarhornet alltså. Det finns ingenting. De får ingen ton helt enkelt. Ja, det är bara sådär. Ja, som sagt, det just det där med Jim Acosta som indikator säger väl att nu kommer garnityret till de svenska mediala etablissemangen då, eller etablissemanget, att få vidkännas stora förändringar alltså. Mm. Men det går liksom inte att rädda för det. Men de kan inte hålla på och dra åt andra hållet längre. Det går inte. Det blir inte trovärdigt alltså. Alla ser. Alldeles för många ser och förstår. Så det blir tokigt alltså. Det är bara så. Jaha, och ja, makten skiftar och nuvarande regering hamnar i opposition. En opposition som infrastrukturminister Tomas Eneroth utlovar kommer vara mer seriös alltså. Ja, och han tycker inte det är hållbart att springa KU-anmäla, och det kan man hålla med om, för det innebär ju ingenting alltså. Och göra misstroendevotum till höger och vänster, det har varit oseriöst och dåligt för Sverige alltså. Och ja,
man får väl säga då att det här kommer ett skifte då på imorgon tisdag då på slottet då. Och ja, den nuvarande regeringen hamnar i oppositionen och packar ner kontoret och flyttar ut ur Rosenbad. Alltså det, ja, man mer seriös alltså. Och ja, jag vet inte. Som sagt, de tryckte grönt i alla fall då. Det var ju en tråkig historia, får man säga, för de som... För det här blir vad det ska bli nu alltså. Och det här är alltså en riktig underslivsporslinsballett nu alltså. Som kommer in. Mm. Och eventuellt med ett färdigt avtal också. Med amerikanska militären. Vad kan möjligen gå fel här liksom? Ja, det är väldigt, väldigt speciellt alltså. Får man nog fan säga. Jaha, jag tänker inte bete mig oseriöst, alltså säger Eneroth om den saken. Ghislaine Maxwell, hon säger också en massa saker i det här och tycker du att kriminalvården i USA verkar lite konstigt korrumperad? Men det fattar jag inte alls. Vad tänkte hon egentligen? Hon dömer det. Hon tänker att det är vedervärdigt. Jaha, vad är hon har missat på något vis? Om nu de här bolagen som driver fängelserna är enskilt vinstmaximerande som primära anledning till sin existens alltså. Vad trodde hon liksom? Vad är liksom... Jag menar, de två avtalande parterna, det är ju alltså någon form av federal myndighet och det är någon form av myndighet och det här bolaget då. Ja, men den här fången då, den är ju inte liksom avtalad. Den kan ju tycka om jävla massa saker, men det går ju liksom inte att reglera på det viset. Det där är ju helt otroligt dumt alltså. Om det nu är enskild vinstmaximering som är det primära syftet och man går med på det, ja, då får man ju finna sig i att det blir som det blir. Och i den meningen kan man väl säga så här, det finns väl ingen möjlighet naturligtvis att man från den djupa statens sida organiserar narkotikahandel på kåkarna där för att upprätthålla lönsamheten för fängelseindustrin. Det tror inte jag. Är det någon som tror det? Jaha, allihopa. Ja, ja. Ja, men då så. Då kanske vi ska fundera på det när de här förslagen kommer hagla om privatiserad fängelsevård då, eller motsvarande. Vi kanske ska övergå lite grann också till mera, vad ska jag säga, privatiserad rättsväsende kanske. Polis, militär. Nej. Jo, men det är nog bra. Eller kanske inte, nej. Nej, det är nog inte det, precis. Alltså. Ja, och den djupa staten sitter lite sådär halvrisigt till, kan man säga. Alltså. Och all information finns ju. Och det är ju en insikt som börjar sprida sig då i den djupa statens led då. Det börjar ju de fatta. Liksom att det här är koordinerat, det här är någon som håller på mer strategisk nivå, då blir det inte lika, och det här religiösa och tro att det här funkar nog och så vidare. Det är mycket sånt som blir mycket, mycket bistert och bittert nu i det här, det får man ha riktigt klart för sig alltså. Och den djupa staten har ingenting att komma med när det gäller den amerikanska inrikespolitiska situationen, utan där går nu utvecklingen allt snabbare by the minute alltså. Mm. Det är helt jävla glasklart alltså. Och ja, man får väl säga som sagt, den här 6 januari kommittén då, det är Unselected Committee då, den är ju för det första då rätt så regelvidrig som sådant, eller rätt så, den är det, men det låter man hållas ändå i det här, och att man låter saker och ting hållas och ha sin gilla gång i det här, det är för att skapa en optik för att människor ska se, för att människor ska förstå
vad det är som faktiskt sker framför ögonen på dem. Och vi har nu kommit till det stadium då vi har fått en riktig jävla marionettregering. De flesta människorna mer initierade politiska har ju tycker liksom att man då med adoptionscentrum i liksom i bagaget vill vara on the record liksom i meritlistan och så här. Och sen anklagar ryssarna för att ha snott en massa barn. Tusentals barn hit och dit. Okej. Okay. Mm-hmm. Ja. Har vi sett det någon annanstans kanske då? Eller så. Ja. Och hela tiden det här, alltså det diametrala. Projicera sina egna moraliskt förkastliga beteenden på någon annan. Det är liksom, jaha. Ja, ja. Mm. Är det någon som inte tror det blir strul med barn från Korea och annat för Kristerssons vidkommande? Nej, det tror inte, jag tror inte det är många som tror det än. De flesta som, om det skulle bli fallet så kommer de flesta ändå någonstans det där är för jävla konstigt. Alltså, då, ja. Faktiskt. Och ja, de här olika kanalerna som faktiskt finns och fungerar nu, ja. De kommer att äta upp de andra. I den meningen. Mm. De andra, de äter upp sig själva. Det här med Jim Acosta och såna grejer. Och några av dem kommer naturligtvis att plocka med sig det vidare. Mm. Ja, det är lite speciellt faktiskt. Och vad den djupa staten kan och inte kan i sammanhang när det gäller Facebook och Twitter, Instagram och YouTube och sådär. Ja, det är ju förmodligen så att Ericsson har inflytande där. I form av telekominfrastruktur, man har haft det länge. Och då vet inte jag liksom om det finns så mycket kvar att diskutera alltså. Och Durhams verksamhet, det här med Danchenko till exempel och Steel-dossien och Bruce och Nelly Orr. Det där har ju aldrig varit klart alltså. Men nu är det nött så många varv så nu börjar ju liksom ja. Det handlar ju också om att så att säga bygga eller vidga Durham-fönstret så att säga i det här. Det där jävla fönstret är nu hela väggen som är borta alltså. Så det är ja, och sen är det ju naturligtvis geofens alltså, och så har det hållit på i en evighet alltså. Det här handlar ju om att skapa en klar rättslig grund för vad som kom på slutet i det här. Mm. Det är bara det. Och ja, det här med att de här projekten för att smutskasta Donald Trump och så vidare, FBI:s inblandning i det här. Och återigen, vad ska vi med dem till som jag sagt nu i åratal liksom? Ja, det är ju ingenting annat. Om ni tittar på det, ni har ju sett det naturligtvis, men ja, kan ju titta på den igen då kanske. Men be gärna era vänner att titta på den här med framväxten av det militärindustriella komplexet, spionfabriken alltså, underrättelsetjänstkollektivet. Det är lite bra alltså och det ja, den funkar alldeles utmärkt idag också. Den håller sträck alltså. Det gör de andra också i och för sig. Men ja, och som sagt det här med FISA-ordrar, amerikanska militären. Mm. Det funkar åt andra hållet också, precis som härska in och söndring. Mm. Vem vet vad de har suttit och babblat om på telefon och sms. Mm. Och Messenger. Mm. Och trott att de inte var avlyssnade. Mm. Eller kanske den amerikanska militären aldrig fattat att de borde göra det. Ja, de fattade ju det med Ericsson verkar de ha fattat i alla fall. Men det är klart, det hade ju med mutor att göra i fred, så det var inte... Just det, så var det, ja. Mm. Ja, ja. Som sagt, FISA funkar åt två håll i det här. Och ja... Och att man kom åt det här och man har ljugit i de här processerna. Ja. Vem var det som var med? Var inte han Rudy Giuliani kanske var inblandad? Eller som var, var inte han in i det där på något vis? Och så var, jag vet inte fan om inte han
Han från South Carolina där, alltså. Lindsay. Men han kan ju lite om militärjuridik i alla fall, tror jag. Det har jag bestämt för mig att han har en del kännedom om de där grejerna. Var han som snackade med han Brett Kalman någon gång det där? Just det. Ja. Och det här med Robert Mueller och hans roll då, och Comey och så vidare. Och ja. Jag vet inte. Och förr eller senare kan inte svenska medier hålla käften. För de är tvungna att fortsätta ändå. Alltså. Och det kan bli riktigt pinsamt nu. Alltså. Så lång tid har vi kvar alltså. Det går inte att man börjar, liksom, börjar snacka om åtal på Comey och Müller och de här alltså. Och sen säger man ingenting i Sverige. Nej, det går inte. Det går inte. Då är det både, ja, då blir moroten utbytt till en kulhammare. Sen får åsnan den i huvudet liksom. Ja, sådär. Och ja, DeSantis då, guvernören i Florida, han sänder oupphörligt illegala invandrare till Delaware och Illinois då. Och det är ett sätt att visa amerikanska folket vad Biden-administrationen gör mot landet och befolkningen. Och ja, och det, man vill ju inte ha några invandrare till de här delstaterna då. Och ja, som sagt, det gäller ju att få dem i de republikanska delstaterna då, självklart. Och det kan man ju tycka är snällt av dem sådär. Men jag vet inte om det är så populärt. Därför att det är ju naturligtvis de mest samvetsgranna människorna och seriösa som kommer. Det är inte så att man har importerat några andra dit som man skulle göra om det fanns något som heter djupa staten. Nej, det finns inga politiska långsiktiga syften med. Alltså det finns ju ingen politisk långsiktig planering i de här sammanhangen. Det ägnar man sig då åt. Inte någon gång någonstans. Ja, och så vidare. Ni förstår själva liksom att det här är lite sådär halvlarvigt just nu. Och som sagt, det här med kärnvapentester då, säger man att det är på Koreahalvön där. Och jag vet inte. Det där är ju väldigt konstigt alltså. Och kongressen i Kina då, kineserna säger då att ja, man har tagit full kontroll över Hongkong. Alltså nu står Taiwan på tur alltså. Ja. Och Irans president Raisi säger att Biden initierar kaos och terror i Iran. Ja. Ja, den djupa staten har ju funnits där bra länge, alltså, som vi pratade om tidigare med Mossadek där 53 och de här grejerna. Och Sverige för all del är en annan reaktordetalj. Alltså, ABB har väl, ja, Siemens har väl kanske sålt lite grann dit, tror jag. Vad jobbiga var väl att få in mutorna med pallarna med stålar, alltså, för att kunna mutas. Alltså, ja. Det är, ja, dramatiskt i USA, och det här kommer att falla in då i Sverige, eller gå in, slå in som en våg. Då. Men frågan är hur stor den här vågen ska behöva bli liksom. Det vore ju bra om vi kunde höja nivån lite sådär, va? Jag tror att det vore bra faktiskt för oss. Och kanske för omvärlden också. Det är, ja, som sagt, varför händer ingenting? Nej, det kan man ju fråga sig då kanske. Och ja, det här med censuren då, alltså när det gäller big tech. Och vad har Fauci och de här hållit på med? Big tech där. Den här grejen, kan det vara någonting som kanske, ja, påverkar aktiekursen på något vis? Ja. Och om de har gjort det i det här fallet då, hållit på och censurerat och haft sig. Men vad säger de som köper annonser till exempel? I det här då? Men kanske mass eller omfattande. Lägger man till då det här med bottar och sånt, blir det mycket bättre då? Eller blir det kanske inte bättre alls? Kanske blir sämre? Ja, vi får väl se helt enkelt. Och ja,
Hård kritik från vänster, marionettregering, det är SD-politik rakt igenom. Och jag vet inte liksom vad man egentligen ska säga om det där. Vilka är det man vill de att man ska tro att det som inte man vill man att man ska tro att Björn Söder är seriös som inte begriper att penningmängden har betydelse för den ekonomiska aktiviteten i landet, eller jag menar, då får man väl fråga Riksbanken hur det är då för så långt begriper man inte ens så mycket, då begriper man ju ingenting liksom i de sammanhang, då kan man inte liksom. Ja, det är ju som en boxning eller hockey eller vad som helst. Men man är för dålig för att gå på finten liksom. Så man åker rakt in i han istället. Mm. Men så. Det är ju som... Ja, men lite va. Som sagt, marionetter, jo då. Ser du? Ja, sådär. Men någonting måste ju finnas kvar också. Men nu har vi ju alltså... rätt så klara kort på att politiker har alltid varit befolkningsfiender i den meningen alltså. Har aldrig verkat för befolkningsbästa någon enda gång alltså, utan alltid för din egna fickan. Och jag kan meddela att uppe i Calcutta så har man då rätt så rätt påtagliga problem med en massa saker alltså. Och både Sundsvall och Ånges kommun har ju ja, det där är mycket märkligt alltså. Mycket, mycket märkligt måste jag säga. Mm. Och sen kinesisk närvaro och sen rysk närvaro. Och det var amerikanerna kvar alltså. Jag tycker de kan bygga torr och café där på Cosmopol istället. Det tycker jag. Mm. Faktiskt. Det tycker jag att det är mitt förslag. Sådär. Så kan de få vara där också. Ja. Det skulle säkert bli succé där uppe. Ja, det här med högkostnadsskydd för elkostnader och borstor, alltså det blir dyrt med elen här och som sagt om man inte har börjat fatta det här med prisbildningsmekanismen så har man ja, jag är inte säker på att vi kommer att ta upp det på det sättet förklarande så många gånger till, jag tror vi har gjort det, vi knallar väl vidare lite grann istället i utvecklingen så ja, låter vi de som känner för att ta upp det där helt enkelt. Mm. Så, vi håller blicken fästad högt uppifrån helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? Finansinspektionen granskar kändistäta Point Properties portfolio. Och nu är inte jag sådär, som sagt, offentliggörandet av årsredovisningen 2021 i ESF-format finns lag och det här. Det finns liksom ingen gräns då, om man säger som så. Har det varit möjligt att fuska? Det är som i valet alltså. Man har ju använt alla sätt man kan naturligtvis. Och ja, förmodligen en hel del till sätt som man inte kan också. Mm. Det har förmodligen inte stött på så mycket patrull som det borde ens. Om vi säger som så då. Det är ju trots allt en stingoperation det här. Så det blir ju så alltså. Mm. Det gick nog lätt att fuska i alla fall, det är helt säkert. Så. Och då är det ju mycket speciellt då. För det är ju i så fall den avtalspart som... Ja, det var ju inte... Det här samarbetsavtalet, det var inte underlivsporslinet som var där på den här försvarsmässan eller försvarsindustrimässan, så vet jag tolkar i alla fall. Det var inte det. Nej. Det var någon annan alltså. Och från det hållet kan man ju säga så här. Där finns det ju i alla fall en rätt så klar poäng med att det skulle man kunna tänka sig då att i det fall det här är en stingoperation och den amerikanska militären är inblandad så ska man ju då ganska säkert kunna tänka sig att en av de fem högsta militärerna kan teckna firma för militären alltså. Mm. Det tror jag. Mm. Frågan är hur det ser ut i Sverige då, men vi kanske har redan klarat ut det. Mm. Man kanske håller det på reguljär basis då i så fall. Men det är som sagt en fråga av en juridisk karaktär som, ja, den är nog inte så lätt liksom.
på det viset. Men man får väl förutsätta att oavsett hur det är så har man då beaktat den möjligheten. Sen om det är så eller inte, det återstår möjligen att se. Men det är ju märkligt i alla fall. Det skulle bli spännande att se om vi får någonting klargörande i den delen under det närmsta dygnet faktiskt, tycker jag. Ja, och landets infrastruktur för elförsörjning är både ifrågasatt och hett omdebatterat. Nu ska Riksrevisionen granska statens roll i utvecklingen av elsystemen. Ja, man vet jag inte. Riksrevisionen, utvecklingen av elsystemen. Ja, varför har man inte gjort det där för länge sedan, menar jag? Vad då kommer här att snacka om samhällsskydd och beredskap och... Men man har inte liksom, man har alltså inte tillsett att landets infrastruktur för elförsörjning, ja, som det är ju liksom någonting som är och det används och utnyttjas och brukas på bästa möjliga sätt alltså. Det har man inte tänkt på. Man anser inte att i händelse av ofred eller ett skymningsläge eller vad som helst, alltså, så är inte kraftförsörjningen i samhället, är det inte någon större vikt då, eller hur fan tänkte man där? Men det säger man tänkte på. Men har man ju, och samtidigt då, säger man då att den är både ifrågasatt och hämt, och nu ska Riksrevisionen tydligen då granska statens roll i utvecklingen av systemen. Men det där låter ju inte alls bra, alltså. Det låter ju inte som man vet vad man håller på med överhuvudtaget. Jättekonstigt alltså. Att elsystemet fungerar och är robust är en förutsättning för funktionaliteten i hela vårt samhälle. Ja, det kan man ju minst sagt uttrycka saken som. Utvecklingen de senaste åren, till exempel de höga och kraftigt varierande elpriserna, gör det angeläget att granska området ordentligt, säger riksrevisor Helena Lindberg enligt ett pressmeddelande. Ja, den där påsen mellan producenten och konsumenten där, med en maskin i, alltså, den där är konstig. Vad är det där för något ens egentligen? Och den dök upp nu alltså. Riksrevisionen hade fan ingen aning alltså. Nej. Men vad har de gjort på Riksrevisionen då? Finns det fler saker de underlåter att kolla på? Finns det samma jävla sjuka i andra? Finansinspektion kanske? Ekobrottsmyndigheten? Man vet ju inte. Nej. Det är ju det. Undrar om inte Ekobrottsmyndigheten får en varm potatis som har bäring på Hennes och Mauritz. Kan det vara så? Mm. Jag vet inte. Faktiskt. Ja. Jag tror att de har något som de har lagt ner. Som de kommer ta upp. Förr eller senare. Ja. Myndigheten skriver att systemet visar tecken på att vara mindre robust än tidigare. Ja, eller... Kanske bara är lika robust, men inte... att det kanske har tydliggjorts i någon önskvärd omfattning av någon anledning, som har varit att det här systemet ska gynna enskilda vinstmaximeringsintressen på allt fler andra intressens bekostnad. Skulle det kunna vara det? Jag vet inte. Nej. Myndigheten skriver att systemet visar tecken alltså på att vara mindre robust, ja, jag vet inte, och pekar på begränsad överföringskapacitet mellan norra och södra Sverige. Ja, det där är ju konstigt, men exporterade kan man göra, och det där exportbehovet och exportkravet där på, ja, 70% transmission alltså. Mm. Men det är ju skitbra alltså. Mm. Importbehov samt energikrisen i spåren av Rysslands krig mot Ukraina. Och nu är inte jag så säker på att Riksrevisionen tänker existera så mycket längre. Det verkar helt otroligt offside alltså. Mm. Det där är ju inte särskilt spetsig analys alltså. Det kan man inte på. Nej, granskningen ska fokusera på åtgärder som regeringen, den nya alltså, Svenska Kraftnät, Energimarknadsinspektionen och Statens Energimyndighet har förberett och genomfört alltså. Ja, en rapport som planeras vara klar i september nästa år, och då kan man säga så här, ja, är det Ceteris Paribus till dess alltså? Mm. Vem granskar Riksrevisionen? Är det någon som känner dem? Ja, det är lite speciellt alltså. Jaha, det är ju lite speciellt. Mm.
Jaha, och vad ska man... RT där med... De är mycket inne på det här med nazister fortfarande alltså. Mm. Vad hette han då? Den här von Braun, va? Han var väl med lite sånt där. Ja. Det var han. Konstigt. Mm. Ja. Som sagt, människor som kräver att Berlin skickar stridsvagnar till Ukraina lider av vanföreställningar, anser chefen för Tysklands förbundskansler Wolfgang Schmidt. Alltså, ja, det där med stridsvagnar, var inte Elon Musk inblandad i det där också på något vis här nu? Mm. Men jag vet inte. Är det verkligen sådär? Mm. Är det nödvändigt det där? Ja. Undervapen, ja. Precis. Och ja, vi får väl se vad som är undervapen inte. Det är som det är helt enkelt. Jaha, och det här är... Ja, Hallengrenskan påverkar, ja, det här med marionettregering då. Och ja... Det där det verkar lite som att många börjar förstå faktiskt nu. Att nu är det ju liksom som det egennyttan som styr alltså. Man tar sin egen preferenskart. Och det här är ju en sån där grej som ni faktiskt börjar fatta jättebra. Och det här med de här preferenskartorna alltså. Mm. Alltså vi är kartlagda. Ja, det är det, Jönssonligan. Mm. Det kan man säga. Och Xi har uttryckt sig om att man ska då göra kinesiska militären till världsklassstandard alltså. Mm. Mm. Man kan livligt föreställa sig att det är speciellt. Alltså. Som sagt, 61 år sedan Vasa dök upp, eller som man upptäckte Vasa då. Det där är ju lite speciellt, det får man säga. Mm. Och ja, vad ska man säga, kommentatorsfälten får ibland en del glada inhopp kan man väl säga, så har man varit lite vänlig i alla fall i olika sammanhang. Och ja, man testskjuter bärare från ubåt i Indien. Mm. Folk börjar förstå det här med kärnvapen och att det måste vara en bärare. Det är liksom olika system, alltså plattformar är en sak och bärare är en slags plattform ibland och så vidare. Mm. Det är viktigt nu. Det är mycket viktigt att förstå och kunna de här sakerna faktiskt rätt bra. Och en före detta österrikisk parlamentsledamot eller minister då, han anser att förlora, det är inget alternativ för Vladimir Putin. Nej, det är det ju inte. Det är det ju inte. Och det kommer aldrig att hända. Och som sagt, det här med den här sfären, som alltså SEB, ABB, ABBA och Alfa Laval och Assal och Lundin Energy och Hexagon och Skanska, så, blablabla, så här i all oändlighet. Mm. Har den något stort, den där sfären, har det klustret, har liksom internationellt inflytande att tala om, eller är det bara kalanka? Jag vet inte. Carl Edin blev friad och har ju ändå blivit av med vapnen och såna här grejer. Och kanske Morten Schultz skulle hjälpa honom med att stämma staten då. Men det tycker inte Morten Schultz verkar vara en bra idé. Men han kanske skulle föregå med gott exempel och tillvarata, för det är inte alla som har så mycket pengar som Carl Edin. Och visa att det finns en vilja hos juristkåren att faktiskt göra det här landet till någonting bättre. Det är lite grann som det där med läkare som får betalt när folk är friska. Inte få ta betalt för de sjuka. Ja.
Det där är lite omvända världen faktiskt. Så är det ju. Mm, så är det ju. Jaha, och tyska sjukhus står inför bankrutter, alltså konkurser. Mm. Men alltså, det hände man inte. Men vad händer om det blir konkurs på fängelse då? Är det bra med konkursade sjukhus? Alltså inte. Nej. Varför inte det då? Vad kan det bero på? Mm. Är det svårt att tänka ut varför? Kan man inte tänka sig att man kunde tänka ut det själv på en gång? Man kan det. Mm. Ja, faktiskt. Det kan man. Det är bara så. Och det säger väl någonting också sådär. Och som sagt, inte skulle den djupa staten sätta drogförsäljningen i fängelser i system. Det skulle de ju aldrig komma på, helt enkelt. Ja, som sagt. Och ja, ja, som sagt. Det är som det är. Och det här med, det här är global government reengineering, alltså varnar då Catherine Austin Fitz. Och som sagt, man får ju ta det här i delar, och man kan väl säga så här, det här med att om man försöker lägga kostnaderna för att göra, så att säga, EU-dollarberoende, det är väl ganska säkert, ett säkert sätt att, ja, vad ska vi säga, hej då EU, alltså. Mm. Och EU får nog se till att inte hålla sig för hårt i USA. Och vadå? Men nu är ju USA inne. Det kan man ju säga. Visserligen är de fortfarande kvar i Tyskland, men de är inne ändå. De har ju skaffat ett avtal just. Ja, det gäller. Det är ju i så fall då att... om jag förstår saken rätt då, som på SSVT, alltså, så jag har hört det där två gånger, tror jag. Och det handlar alltså om att skydda Sveriges gräns fram till NATO-inträdet. Nu sa man ju inte några maxtider där, alltså, men det låter ju som det skulle kunna vara längre än 2 veckor då, alltså. För det verkar inte som att Recep Tayyip Erdogan är sådär översvallande sugen på att släppa in Sverige då, för vi kommer tillbaka till det, vad det kan möjligen bero på. Mm. Det har att göra med terrorister, alltså, Gulenrörelsen och så vidare. Ja. Mm. Mm. Ja. Mm. Och om det nu är så att de har åtagit sig det försvaret, ja, men då får väl de liksom också bestämma när det är läge. Nu bedömer vi alltså en risknivå här. Det är våra underrättelser som säger det här, och vi måste kunna lösa den uppgift som vi har avtalat med er, alltså, i det här. Det är bara så, alltså. Mm. Eller? Ja, som sagt, det blir som det blir för EU, och det blir som det blir för NATO. Och som sagt, trist för Fed att många gör upp sina affärer i annan valuta än dollar, alltså. Och det här är ju lite speciellt då. Karlsson på tak i bataljon krigar för Ukraina i SVT. Och ja... En ögensinnig, överviktig barnunge, ja, jösses ja. Varför följde hon namnvalet på den svenska sagofiguren? John berättar, han är en positiv karaktär. För andra handlar om kampen mellan gott och ont. Det är någon sorts satir i det också. Vi är ju i krig trots allt. Och så flyger han också, och han är bra på det. Som vi, säger John och skrattar. Jaha. Ring a bell. Nej, kanske inte. Kanske inte. Ja, Kerstin tycker att Karlsson på tak var en obehaglig figur när jag var. Tycker man, jävla dryg, jävla fettsäck, alltså. Ja, okej. Okay. Det kan man ju säga. Jaha, och ja.
när det amerikanska storföretaget Nike skulle lyfta kvinnliga förebilder under Women's History Month, så valde de att publicera en bild på Mariam med påritad hijab. Medan iranska kvinnor under dödsor sliter av sig slöjan tar svenska feminister på sina slöjor för att skriva handelsavtal med regimen och Wallenbergs vägnar. Det här står i Expressen, en ledare av Hanif Bali, så, som i övrigt inte imponerar i någon stor utsträckning. Sådär. Men just det där var väl lite udda för att vara i det här. Då. Och väst har en unik meritlista vad gäller att stå på fel sida vid varje regimskifte i Iran. Frågan är om man lyckas välja annorlunda den här gången. Näst sista stycket, alltså sista meningen. Ja. Mm. Ja, vad ska man säga? Ja, det beror ju på, alltså, antingen så tror man den djupa staten finns eller också tror man inte att den finns. Det är ju bara så. Alltså. Mm. Och man kan ju till och med kanske veta att den finns om man då läser lite mycket. Sådär, och så, då kan man ju faktiskt räkna ut att det kan inte vara på något annat sätt. Nej. Men det är ju som sagt, det är ju det det är frågan om. Det är ja. Unik meritlista vad gäller att stå på fel sida varje regimskifte i Iran. Ja, det kan man ju säga. Det kan man ju säga. Och som sagt, tusentals vindkraftverk kan stängas av ägarna i vintern. Ja, lagom till vintern och en befarad elbrist kan många vindkraftsägare i Sverige komma att stänga av sina vindkraftverk av ekonomiska skäl. Magnus Karlsson äger flera vindkraftverk utanför Grästorp och enligt honom måste politikerna ge prisgarantier till ägarna så att försäljningen av el blir lönsam. Ja, nej, ni hörde inte fel alltså. Ni gjorde inte det. Ja. Vi kan ju inte betala för att bli av med elen vi producerar, säger han. Mm. Ja. Och om elpriset går ner så... Vad händer då? Nu är det inte så svårt alltså. Vi tar det här igen då. Ja, politikerna måste alltså ge prisgarantier till ägarna så att försäljningen av el blir lönsamt. Alltså, kostnaden för elproduktionen med hjälp av vindkraftverk är alltså så hög. Men det tror jag vi har sagt någon gång faktiskt. Jag tror vi har sagt det. Nu är det ju så att prisbildningen bygger på att den med högsta produktionskostnaden sätter priset och de andra skrattar hela vägen till banken. De som gör det billigare. Mm. Men om det skulle vara en högre verkningsgrad på den här verksamheten och var gjort seriös och inte den här säcken med maskinen i var där då. Mm. Det skulle inte finnas några vindkraftverk. Och inget behov av dem heller. Mm. Det är ju så. Det här är en riktigt larveteater och ingenting annat. Och det vet ni och det vet allt fler andra människor också. Jaha, och ja, det här då. Ungas verklighet, en lågintensiv mardröm alltså. Ja. Det här med hur det var en gång och ja... Har man fått barn och tänker man på ett visst sätt och ja, tidlösheten på något vis. Tiden var så stor när man var yngre. Alltså det, ja, man kunde inte se så långt liksom över tiden. Ja, det var som, är man en dag gammal så är det hela livet. Liksom. Är man 30 år gammal så är det hela livet. Och då blir varje dag en mindre del då, efterhand som tiden går. Det blir, så tiden blir kortare helt enkelt. Mm. Efterhand, den går snabbare och snabbare. Och jag vet inte här med när man börjar komma med såna här artiklar i Aftonbladet ändå som får anses vara ja, lågintensivt ägardirektivstyr då, eller? Stillsamt patriotistiskt. Nej, det är PM Nilsson i Dagens Industri. Förlåt. Ja. Och det blir lite sådär med förlorade generationer i folk runt 20-årsåldern, nu generation Z där. Och
Ja. Men jag tror samtidigt att det är ju lättare för dem då som inte har så många föreställningar att släppa sådana, alltså känslogrundande värderingar som de är lättare att få med sig i det här. Det tror jag. Faktiskt. Och för att jag kan säga att man märker det också ibland. Jag har min äldste son i den schatteringen då. Han är väl 24 i och för sig. Men det där är liksom i hans omgivning eller umgänge, där är det människor som är väldigt, väldigt lätta att få igång på rätt ställen, alltså i rätt riktning och så. De har på något vis märkt av det här, den här besvikelsen, att nej, det där gamla, det går inte alltså. Det finns inte en möjlighet alltså. Det håller inte ihop alltså. Det gör inte det. Det här fungerar inte. Det här är inte långsiktigt hållbart. Det här är, ja, det är ett rent bedrägeri allting. Det kommer de på kort tid alltså. Mm. Så ja och nej. Men så finns det naturligtvis andra också. Så är det. Men det är bara att stå på alltså. Dagens unga borde sluta ligga med varandra och festa om man ska tro flera attitydundersökningar. Alltså, de har inte råd att köpa kurslitteratur när de pluggar längre om man ska tro Dagens Nyheter. Och, ja, det där är ju lite sådär speciellt alltså. Och deras känsla av att kunna påverka i samhället, det har minskat dramatiskt alltså. Och samtidigt känner de i allt högre utsträckning på sig då att samhället är på väg åt fel håll alltså. Och den postpandemiska verkligheten har blivit en sorts lågintensiv mardröm för en generation vars resa mot medelåldern förmodligen kommer att utspelas mot ett rätt eländigt internationellt tillstånd. För skulle vi lyckas desarmera atombomben, eller i vart fall lära oss att älska den då, avväpna Putin och få se det ekonomiska läget stabiliseras, kommer i alla fall inte klimatkrisen att gå någonstans. Den är pålitlig och på det viset kommer ja, den att fortsätta och ge oss mer och mer problem inom fler och fler områden, så till den grad att de som föds nu antagligen kommer att leva hela sina liv i ett sorts koldioxidutsläppens våld. Ja, frågan låter lite ödesmättad, låter ödesmättad och överdriven, men den måste ställas. Var min generation den sista bekymmersfria av alla? Och det kan man väl säga så här, det där är ju klockrent alltså. Ja, det får vi hoppas alltså. Vi får verkligen hoppas att den generationen då, ja, inte liksom... Och det är hon, Johanna Frändén, det här alltså. Den sista bekymmersfria generationen av alla alltså. Ja, vi får hoppas det alltså. Vi får hoppas att de har kvicknat till helt enkelt. Så hjärndöda som man... Nej, det hoppas vi verkligen att vi slipper. Det är ju faktiskt en... Och det kan man väl ge henne då. För det borde hon klara av att räkna ut att det var väl det hon skrev då. Mm. De sista lallande dårarna, den sista bekymmersfria generationen av alla. Mm. Så kan man väl säga. Det ligger väl i linje med hela grejen. Det skulle jag vilja påstå, faktiskt. Ja, och ja, det här med vad som sker i USA. Och det är klart att... ja, det kommer ju inte undan. Den här rättegångsprocesserna, de pågår ju. Så det blir liksom inget, och det är inga kvartsfigurer. Det är det inte. Varför är det ingen tidning, tv-kanal, som säger att Durham, han är en jävla... Varför skjuter man inte pianisten i det fallet? Varför ger man sig inte på honom? Mm. Hur kommer det sig? Varför har man inte gjort ett enda försök? Varför har man inte gjort ett enda försök? Det kan man fråga sig vad det kan bero på. Är inte det konstigt? Mm. Det tycker jag är konstigt, ja. Som sagt...
En gulenist misstänkt för mord på ryskt sändebud finns inte med på Sveriges utlämningslista då, efter att nyligen setts i Sverige nyligen då, alltså som kom det fram att en sån här gulenist då, Abdullah Bozkurt, som misstänks ha deltagit i morden på den ryska ambassadören Andrei Karlov i, ja, vilket år det var, 16 kanske, ja, inte fanns med på Sveriges utlämningslista till Turkiet. Och det där är ju lite udda kanske. Jag vet inte, man missade det kanske, 16 var jag. Och han fanns inte med på Sveriges utlämningslista trots sina brott. Ja. Det finns 3 distinkta arresteringsorder mot Bozkurt samt 8 kriminalregister inklusive upprättande och ledning av en väpnad terrororganisation som den misstänkte lyckades ändå inte ingå i Sveriges utlämningar i det här. Bozkurt sågs nyligen i Salem i Stockholms län. Sverige är bland de länder som Turkiet upprepade gånger uppmanar till utlämning av terroristmisstänkta inklusive medlemmar av Gulenrörelsen och PKK. Det är han alltså, Recep Tayyip Erdogan då, det här med NATO-anslutningen och USA som just har skrivit på ett avtal om att försvara svenska gränser fram tills dess att Sverige har kommit med i NATO. Ja, jag vet inte. Ja, president Recep Tayyip Erdogan varnade ju nyligen för att Turkiet inte kommer att ratificera Sverige så finnas anbud om medlemskap i NATO om inte de 2 nordiska länderna håller sina löften alltså. Så det där kan ju dra ut på tiden alltså. Här finns det en uppenbar konflikt alltså, på något vis. Och det där är ju liksom jättekonstigt. Han dök upp i Sverige och grundade Nordic Monitor, en svart propagandawebsite, alltså som publicerar falska nyheter om Turkiet. Och webbplatsen låg bakom exponeringen av turkisk underrättelsepersonal som arbetar i Libyen. Under 2018 startade Bozkurt Nordic Monitor, alltså som släppte cirka 12 000 artiklar och podcaster som riktade sig till Turkiet, särskilt dess underrättelsetjänster och med desinformation alltså. Bozkurt, som enligt uppgift spårades upp av Rysslands underrättelsetjänst, var konstigt. Han var också med, de var med på en sån här bild som vi hade gjort, tror jag. Ja, fick sin registrerade adress borttagen från svenska register för att gömma sig efter att ha hävdat att 3 personer överfallit honom 2020 utanför hans hem alltså. Jaha, det är den där, ja. Han bor tydligen i ett hus på Mosshagestigen i Salem och går sällan ut, ibland en gång i månaden. Bozkurt ändrar tydligen sin bild för att undvika upptäcka odlade skägg alltså. Och ja, som sagt, det här är ju väldigt märkligt alltså. Och svenska nyhetsmedier de beskriver honom som en journalist i exil alltså. Och då, ja, jag vet inte, blir det bra det här med NATO, tror jag. Men det kanske inte spelar någon roll eftersom vi har amerikanskt försvar ändå för att försvara gränserna. Det kan vara bra. Ja, som sagt, Recep Tayyip Erdogan vet nog ungefär vad han håller på med. Donald Trump vet vad han håller på med. Han skulle lätt kunna bli Israels premiärminister, som vi sa tidigare, hävdade han här i helgen då. Och ja. Och man kommer, Elon Musk har kommit på att han ska fortsätta och finansiera i Ukraina alltså. Ja. Vad är det här handlar om? Handlar om folkbildning, tror jag. Man kan göra det. Jag kan göra det. Faktiskt. Faktiskt kan man tänka sig. Och det här med Truth Social alltså. Och nu är den på toppen på Android-appen då. Eller på Googles då. Och ja, Play Store. Det är någonting konstigt med allt det här. Det här förvärvsbolaget han har också. Ja. Och Musk. Och Twitter.
Och nu fortsätter han att finansiera Ukraina. Ja, det är samma mask, det är två olika. Ja, ja, men då är det ju så naturligtvis, som sagt. Och ja, alla medel som är nödvändiga då kommer man att vidta för att få till situationen i Taiwan, säger Xi Jinping. Och ja, det är väl naturligtvis som det är. Och det här med Anne Frank-kommentaren, jag vet inte, ja. Det där är ju lite lacho. Hur var det med Anne Franks dag? Var inte det liksom någonting som inte just hon hade skrivit, eller hur var det där egentligen? Det var väl en massa väsen kring det där. Ja. Men det verkar folk ha glömt bort nu. Men jag vet inte. Det är som sagt, det är som det är. Och ja. Sådär alltså. Ja. Vi får väl se hur det blir med den alltså. Och påven klär sig i rött alltså, och han måste vilja ha ett nytt ekonomiskt system och som garanterar då mat och hälsa och så vidare. Och ekonomiska och sociala rättigheter och ja, och ja. Trosmässigheten där. Jag vet inte. Det där är ju lite speciellt ändå, va? Vill jag väl påstå alltså. Och som sagt, det här med James Comey och Robert Mueller, då kommer det närmare och närmare, och det är väl svårt att tro liksom att man kan underlåta att rapportera om det i svenska medier. Det kommer bli jättedåligt alltså. Och bara det liksom att om de ska ta upp det då i alla fall och sen hålla grundstump på samma linje som man har gjort då. Det kommer se sådär ut. Alltså, och bara helt plötsligt göra 180 grader och hävda motsatsen. Det kommer ju se sådär ut. Alltså. Nu är arslet bak big time alltså. Och folk kommer ju inte ens vilja bli förknippade med den här typen av jävla lökiga grejer. Alltså. Finns inte en chans alltså. Ja, ja. Det är speciellt värre alltså. Och USA har alltså inga resurser längre att hålla Ukraina med vapen, säger man då i Islam Time också. Och det är klart att det kostar ju på om man håller på och ger bort vapen sådär. Och så kommer de inte till användning heller på något vis. Ja, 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 ni fattar. Det är speciellt alltså. Och Ghislaine Maxwell är lite snacksalig nu, så hon bryter då tystnaden angående det här med Bill Clinton. Och jag vet inte. Som sagt, det finns en bok. En svart bok. Och inte bara det, det finns naturligtvis hur mycket som helst i de sammanhangen. Men det var ju själva grejen alltså. Mm. Och som sagt, det är inte nödvändigtvis så att hon har jävlats allt för mycket, och dessutom är det med ganska stor säkerhet så att hon har faktiskt har, ja, sedan en ganska lång tid tillbaka gjort någonting helt annat än vad det getts sken av alltså. Så är det också. Jaha, och för normalsvensken framstår det som helt ofattbart att det amerikanska folket än en gång skulle rösta fram Donald Trump som president. Men det finns flera skäl till att han trots allt skulle kunna vinna ett val, skriver Wolfgang Hansson. Och jag vet inte, det här med ja, Wolfgang och så vidare, det blir bara bättre och bättre alltså. Och som sagt, vad ska de göra då? De kan ju inte hävda motsatsen mot vad de har sagt hela tiden. Det ser ju folk nu. Alla vet liksom vad Anders Lindberg går för i den meningen. Vad har hans opinionsbildningsinsatser syftat till? Och det är klart att de är så jävla värdelösa. Så det, visst finns goda skäl till att tro att liksom han har rättat in sig i ledet så att säga. Visst. Och Wolfgang Hansson gäller detsamma och så vidare och så vidare och så vidare. Men hur kommer man ur det där då? Med heden i behåll. Svaret är, det gör man ju inte. Och det vet de om. De är bara tvungna att köra. Det finns inget annat heller. Sådär. Och ja, det där, ja,
som sagt. Man får tänka till lite innan man skriver så mycket helt enkelt. Och ja, det här med valet som kommer nu, alltså det här med Dominion och det här, och det där är inte så bra alltså. Nej. Och man avslöjar nog inte de här valfusken så mycket än. Av det skälet att det gör man innan det här mellanårsvalet. Mm. Och samtidigt vill man ju inte ha liksom någon värsta panikreaktionen. Nej, det måste ske i samband med en massa andra saker. Mm. Ja, annars kan det finnas liksom militära befälhavare och militära enheter som får för sig både det ena och det andra. Och det vill man helst undvika i det här. 500 barn om dagen kidnappas från Cherson i etnisk rensning. Intern eldstrid mellan rysk trupp på övningsfält dödar upp till 22. FN uppger att Ryssland använder våldtäkt som strategi. Munkavle uppmanas om Cherson-fronterna. Så jag vet inte vad man ska säga om Kornu. Alltså. Han är liksom... Kornu är portugisisk slang för torsk. Alltså. Mm... Det kan man ju säga. Faktiskt. Ja. Och ja, vad ska vi säga? ITER har ett ursprung som går att spåra till toppmöte på Island 86 mellan USAs president Ronald Reagan och Sovjetunionens ledare Mikhail Gorbachev. De ville hitta ett projekt som skulle göra världen bättre som de kunde samarbeta om för att minska spänningen mellan stormakterna och valet föll på att lösa fusionskraftens mysterier alltså. Mm. Man kan säga att ITER är en produkt av det kalla kriget. Ja, kan man säga. Mm. Där låg i Piper, hade träffat lite folk i helgen, så hade vi det där uppe, det var konstigt alltså. Och mitt ute i ingenstans då, så anläggningen som ska rädda jordens framtid, alltså man håller på med den här fusionsanläggningen. Mm. Det här är lite udda alltså, i Aftonbladet också. Mm. Ja, det hade ju inte blivit så bra för oljeindustrin om det hade, så att säga. Mm. Ja. Och de här transformatorerna på vägarna, ja, 150 ton tung och så vidare. Vad är det där egentligen? Mm. Hur har ni tungt? Faktiskt. Faktiskt, ja. Och det går inte så bra för EU och Ursula von der Leyen, det kan man ju inte säga här. Och vad ska man säga, Bryssel har... Det blir rörigt, men gillar inte det där längre. Alltså, det verkar konstigt. Ja. Vilka är det som tjänar på det här egentligen? Det är väl bara globalisterna, tror jag. Mm. Märkligt i alla fall. Ja, som sagt, det är mycket som händer. Och Sverige och USA har alltså signerat ett nytt militärt samarbetsavtal. Och ja, det är ju mycket, mycket... Speciellt ett nyckelhålsmärkt NATO-medlemskap, alltså enligt Eriksson här. Ja, faktiskt. Och så har vi lite rökstenen och vikingarna och så har vi lite rådmansölandet där. Och då ger vi tillbaka på Cornucopia där och med invasionsföretag och så vidare. Sjöleder. Stellan Bojerud. Mm. Ivar Thorgrey. Astrid Lindgren. Karlsson på taket. Katla. Den där luren. Jallarhornet. Ja. Det verkar ju som att det håller på att gå ihop sig i alla fall. Det kan man inte sticka under stol med. Allt för många har inte råd att betala mat och hyra. Ja, har inte folk begripet i allmänhet än själva att de är fattigare, så talar tidningarna så glatt om det nu. För säkerhets skull alltså. Så ingen ska missa det. Att det verkligen är så. Som sagt. Och ja, det här med
Rurik-dynastin och Rurik, ja, Rurikiderna, rusernas välde och sådär. Det handlar om gammal historia, det här med rökstenen och det här. Har vi fått den där riktigt rätt berättat för oss? Spelar det någon handelsvägarna igen alltså? Det gäller ju inte bara uppe i Rådmansölandet eller där uppe där Stensö brukar sitta och häcka i strandkanten. Nä. Med sina piper och titer och allt vad det är. Nej, det är det ju inte. Ja, det är speciellt i alla fall, det är det. Och Ukraina får alltså en ordförande för IMF då, Världsbankens styrenhet då, eller vad man ska kalla det för då, ledningsgrupp då. Ja, det är väl speciellt får man säga. Det är ju inte små saker. Och det är risk för pannkaksbrist efter storbrand i Sverige då. Det är seriöst. Det är väl ungefär på den nivån det håller sig, skulle man kunna säga. Faktiskt. Ja. Matpriserna rusar, men inte sprit och tobak. Och den som vill ha inflationströst får söka sig till sötsaker, alkohol och tobak. Tänka sig, ja. Det var ju konstigt. Och det är så här håller det ju på naturligtvis. Och när det står i varje nyhet angående elpriser och spekulativ prissättning på elbörsen Nordpol och svensken inte fattar, då får man lägga i en högre växel. Och det är vi som lägger i den högre växeln. Det gör vi tillsammans. Vi ökar takten helt enkelt. Och vi gör det här tillsammans. Och ni ska ha ett största av tack för allting ni gör. Återigen, alltså tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och som sagt, nya miljözoner i Stockholms innerstad. Bara elbilar 24. Det blir kort nu alltså. Ja, med det kära vänner så konstaterar vi alltså att den här utvecklingen går fantastiskt bra. Det kommer att bli kanon. Det kommer att bli en hel del lidande som måste till på många håll för att man ska ha så att säga, mylla nog att skaffa sig lite visdom. Så sagt, det är där den växer. Så är det. Och ja... Det händer ju saker hela tiden och det, vem vet, det kanske har varit något fint var. Vi får ju köra efter läger och så då, vi vet ju inte heller liksom riktigt vad, hur är det egentligen med den här avtalsgrunden här, är vi nu liksom, är det inte risk att de kräver en massa saker då liksom, om de gör en hotbildsbedömning och säger att de ska försvara, vad ska vi säga nej då, USA alltså, den amerikanska militären, eller, och vem är det som ska säga nej? Är det Kristersson då, som är, men är han egentligen en statsminister, och om den här arméchefen då, Carl Engelbrektsson, om han springer runt och skriver avtal då med amerikanska militären, som i alla fall förefaller kunna vara den rättmätiga makten i USA nu. Ja, det ser ju konstigt ut, det gör ju onekligen det alltså. Varför säger jag, varför håller inte amerikanen näbben mot ljug alltihop? Varför, vad beror det på egentligen? Det är spännande, det är mycket spännande. Och som sagt, en fantastiskt trevlig kväll till er, så hörs vi ju naturligtvis senast på onsdag. Men som sagt, det kan hända mycket nu och det kan hända snabbt. Men i alla fall, tills senast onsdag, en trevlig kväll.